för fan. Samma inställning. Nu är vi live. Nu är vi live, gubbar. Och som vanligt så är det panikcentralen som är framme. Vi har alltid panik när vi går live. Det brukar inte gå bra för det är alltid något jävla bökande och stökande. Och den här gången var det för min del, man ska inte göra datoruppdateringar. Nej. Det är dumt. Den jävlades igår så att jag fick sitta med den där Trollhättan-grejen till, vad var det, 1:00 fick jag ut alltihopa på nätet. Men tänk så bra det vart. Ja, för den vägrade att rendera. Ja, det är redan något som har skrivit i chatten här, Isak Lilja. Hoppas på en lång kväll, skriver han. Herregud, och jag som inte har någon dricka eller någonting, men jag har nära till kylskåpet. Sånt har du ingen folköl? Roger, har du någon folköl, Roger? Ja, här. Ja, men tänk på, men vi börjar med en liten fråga här först innan vi går på nästa fråga. Det är, ska du se ut så där, Bernt? Men kan vi inte ha en omröstning? Ska vi inte alla? Jag trodde att vi hade ett samtal, Bernt, i Trollhättan om att tagga ner sig lite, men du går extravagant här. Aha, var det så du menade? Ja. Jaha. Men känner du dig bekväm i den där rollen så får du vara så. Kan vi inte ha en omröstning istället? Okej, alla kan rösta. Tycker ni att Bernt är attraktiv som han är så tycker ni att det är bra. Så stannar han kvar så där. Så att det är bra. Och hej Jenny, du kan ju svara, mår du dåligt när du ser Bernt bara överkropp? Men sluta nu, Max, det är jättebra. Okej, men det finns folk som blir upprörda och uppjagade och jag tror det är en utmaning till dig, Marcus. Ska inte du ta det din tröja? Nej, jag är stel. KG Jonsson säger att Bernt är kung. Men då Bernt, då har du ett öppet kort och du får vara kung idag. Men snälla, lova mig bara en sak. Inte den där superhybrisen som du hade i Trollhättan. Det där måste jag höra mer om så småningom. Det låter spännande. Det är vi nyfikna på. Och sen försöker han skylla på mig att min video jag la upp idag att det var jag som hade hybris. Ja, men Bernt var så där i Trollhättan. Hela tiden. Så att jag tog mikrofonen och gick och sa, är du sur? Ja, du jobbar inte. Du bara står och hyllar och snackar med folk hela tiden. Han kan inte bara säga så här, tack, nu ska jag jobba. Nej, han ska stå och förklara och han älskar alla och allt det här. Ja, men du får ju säga, det kanske inte gick exakt enligt planerna, men avsnittet blev väldigt bra. Det tror jag. Det finns några fin 5 fel på den. Har ni hittat alla 5 fel? Ja, jag hittade ett. När det står I love it loud på God of Thunder. Ja, jag förstår inte hur jag kunde missa det. Den är inte bra. och sen jag satt och tänkte så här, det måste vara Axel Karlsson. Ja, nej, det är I love it loud har jag tänkt och så har jag bara skrivit det. Ja. Han var ju bra den där Axel Karlsson. Ja, och vilken poser han var. Jag skrev det på hans det var ju som Gene Simmons på Revenge-turnén. Ja. Men han kommer. Han ville prata med Bernt och mig, så han kommer. Vi ska prata med honom. Det värsta är att Bernt och jag är ju inga idoler utan sikta mot stjärnorna riktigt. Nej, finns det någon som är idol av sikta mot stjärnorna? Nej, men det ska jag säga. Får jag bara säga en sak om det? Alltså, jag har haft elever. Har ju undervisat i skolan i över 20 år. Och där någonstans kring sent 90-tal så ploppar det upp en hel del småkillar som gillade Kiss. Och det var faktiskt på grund av den där killen som uppträdde som Gene Simmons. Det var första gången de såg honom live. Så de fick Creatures of the Night som favoritskiva. De fattade inte ens att det var sminkat. De köpte den här osminkade skivan, hade elever som köpte. Tyckte det var skitcool. Så att han har gjort en insats för Kiss Army, det får man ju säga. Axel Karlsson har ju haft precis samma, vad ska man kalla det för, wow, som det var för de som kom in på Asylum. Så att man måste ge Axel Karlsson. Du blev väl inte sjuk nu när du är avklädd? Naken. Jo, jag vart det tydligen. Ja, Jenny skriver att hon behöver
lite nakenhet och sånt där. Jaha, nu stänger du butiken. Okej, men det är bra. Nej. Titta. Men Jenny skriver ju också att hon saknade både mig och Daniel och Johan i Trollhättan. Ja, det var det jag skulle komma till. Jag berättar varför vi inte var där. Nej, men det är ointressant. Naturens under. Men Jenny, vi ses någon annan gång, det är lugnt. Ja, det kommer det göra. Så får ni ge henne en kram, för hon tycker om att kramas. Vem är den igen? Är hon snygg? Ja, hon är snygg och trevlig och allt möjligt. Ja. Och hon är en jättesnäll tjej. Och Jenny, jag har förstått att hon håller på med basar på något sätt. Ja. Men Jenny håller ju på med konst också, eller hon är i en affär. Hon är estetiskt lagd också. Så att hon kan ju skriva lite kommentarer sen när vi kommer till Asylum-omslaget. Hur estetiskt, och är det en Van Gogh eller är det en Picasso eller vad är det för någonting egentligen? Starry Night av Van Gogh, svårslag. Ja. Alltså. Oj. Men jag vill bara, innan vi börjar själva Asylum-grejen som vi ska börja här då är det att vi ska tacka Trollhättan för en exemplarisk fest som vi har haft och bra band. Jag var lite skeptisk till det här Command and Love It, men jag kan bara säga jag var helt blöt och svettig. Så jag har inte varit det. Det finns bevis också, Marco. Ja, Daniel. Ja, jag tänkte bara, alltså man har ju ganska många frågor om den här Trollhättan. Kan vi ta det i slutet lite grann? Efter Ja, vi kan ta i slutet när vi har blivit lite trötta. Men vi tackar Patrik och Henrik. Vad hette hon nu? Vi satt ju och pratade Frida. Frida, ja. Jag kommer ihåg att vi satt och pratade barn och kom på sen efter. Vilka personliga frågor vi ställde. Ja, Förlåt Frida, det var inte meningen. Ja, men jag vill tacka Frida, för jag hade ju beställt den här Trollhättan Rock City t-shirten. Och så skickade hon en mail till mig att du hade inte hämtat ut den. Så var jag tvungen att förklara att jag kom aldrig iväg. Men då sa hon att om du swishar mig 54 kronor så skickar jag till den. Ja, hon är jätteordningsam. Ja, men det var det som designade den där tröjan? Var det du, Marco, eller? Ja, den är gjord i Stockholm, vet jag. Ja, men är det du som har... Ja, det är jag som har gjort det, såklart. Men det finns ju en första upplaga av den med ett stavfel. Och så kommer det en second upplaga. Det kan vi ju säga, Marco. Du är grym på grafik, men stavning, det är fan inte din grej. Ja, men man blir blind. Nej, det är det inte, Marco. Du kan erkänna att du är bra på mycket, men stavning... Talk to the man här. Jag kan stava allting. Ja, men du är lärare. Ja, jag är invandrare. Ja, jo, det märks. Ja, ormet kroper och allt det här. 2 gånger kröp ormet. Så att det är inte lätt för mig alltid. Kan jag få bekänna lite saker här nu innan vi drar igång programmet? Jag har några saker som faktiskt har krupit i kroppen på mig. Ja. Och det är far och son Axel Hed. Ja. Eftersom... Vad hette far då? Jag måste ha hetat Farhed. Jag vet, det är jättesvårt för det. Nej, men det här är så otroligt pinsamt. Men vänta, var det de du intervjuade, de 2 där du hade en pappa och en pojk? Okay. Ja, där står far och son. Ja. Och det är som så här, när man gör så många intervjuer, och nu har jag fått lova Marco en sak. Dyrt och heligt, och jag kan lova det här även i live-direktsändning med kläder på. Att faktiskt fråga vad folk heter. Jag vet ju mycket väl vad de heter när vi står där. Men sen så hamnar vi i klipprummet och så ställer Marco den högst logiska frågan: vad heter de här? Och jag bara, ja, det vet jag förut vad de hette. Så att nu har jag förlovat. De fanns inte på Facebook. De måste ha några konstiga namn där. De kanske går under far och son, jag vet inte. Så att jag sökte och letade men hittade ingenting. För det som är så mest jobbigt är att mot slutet på intervjun så säger sonen vad han heter både för och efternamn. Och jag tänkte bara, va? Varför har du inte hört det? Nej, men det problemet var i alla fall fortfarande att vi inte kunde få det bekräftat. Så sonen heter Anton, kommer Jenny Skill med. Så var det, det sa de ju. Ja, och nu sa du fel igen, Bernt. Nej, jag sa bara inte riktigt rätt. Nej, okej. Men det var en rolig fest och det var jättetråkigt att inte Daniel, Johan och Roger var där. Och ni hade alla orsaker. Ni var i den där extremrälskatastrofen och ovädret som hade hänt där. Norra Sverige och södra Sverige var ju liksom... Det gick inte att ta sig emellan.
Ja, vi byggde en gräns för att testa om det går att bygga en gräns. Vi har ju länge pratat om att sälja Skåne i alla fall. Jag vet inte. Ja, vi testade där uppe för att kolla om vi kan sälja Skåne sen så småningom. Och Roger, han mår ju utav sån här hybrissjukdom. Så att det är så. Du sa ju det i intervjun med Fredriksson där. Ja, Jag är hemskt ledsen alltså att du har fått det där utav mig, Roger. Jag har haft det så himla länge förut. Okay. Men det är lite synd att Roger och ni inte kunde vara där, för det hade varit jätteroligt. Ja. Vem är Linda Söderlund? Norrlänning är snygg. Det finns det 2 norrlänningar. Ja, det är Johan hon menar. Ja, det är Johan, ja. Ja, det är Johan. För han har Asylum t-shirt. Okej, det är bra, Linda. Det är snyggt. Men ska vi övergå till det här som vi tänkte nu prata om? Vi hade ju en agenda, hade vi inte det? Ja. Yes. Försöker du säga, Mark, att vi har ett manus? Ja, vi har ett manus. Det är den här. Vad bra. Nu hör ni den, va? Ja. Hör alla våra lyssnare också den? Det gör de. Det här är ju så himla underbart. Det här är ju den hårdaste plattan som kom 85 med Kiss. Eller hur? Ja, Kiss, ja, precis. Ja, det är den hårdaste plattan som kom 85 med Kiss. Och samtidigt som det är den mjukaste plattan. Nej. Och den mest egocentriska plattan skulle jag också säga. Marco, nu ska vi höra. Ja, men det är en ingång och vi kommer in i den här pop-tuggummi-grejen med MTV, djungeltema på videon och allt det här. Och han går. Vad tycker du de ska ha gjort istället då? Varit Kiss. Precis. Varit Kiss. Ja, men hur ska de ha gjort? Råa, hårda, kasta köttben på folk. Ja, du gillar Lick It Up när Jim tuggar på köttben. Inga så här fnask och grejer. Nej, otukt. Usch. Nej. Paul Stanley är ju grymt snygg i Tears Are Falling-videon. Vem är snygg? Paul Stanley i Tears Are Falling-videon. Jag trodde du sa nästan lika snygg som Johan då. Ja. Men det är ingång. Det är ju ett landskap vi kommer in 85 där MTV är det de som dominerar musikvärlden och bestämmer hur det ska se ut. Absolut. Med ett undantag. Nu när ni sitter och säger ja. Ni kommer inte ihåg någonting superviktigt. Ni kommer inte ihåg TV Scandinavia. Ni kommer inte ihåg Sky Channel. Och ni kommer inte ihåg Super Channel. Det får du förklara då. Vad menar du? Ja, men de var ju inte i USA. Nej. Men det var ju så här att Kiss var väldigt mycket i Europa under en viss tid. För att spela in saker och ting. Jag menar, vi har ju till exempel en video från den här plattan som faktiskt är inspelad i England. Och då passar ju Kiss på att vara... Dels var de ju någon sån där rymdskepp, om de inte var det förr eller senare. Det där får du hålla rätt på, Roger. Men så att det har ju varit jättemycket. Ja, de gör mycket press. De gör mycket press i USA eller i England och sånt där. Det använder jag mycket av de klippen har jag använt på våra pluggisar som jag kallar den här för avsnittet. Och den bästa pluggisen måste ju vara han som gick först ut, den här recensenten som säger att det här måste vara deras bästa platta på 5 år. Och då har jag redan lust att ta fram en hagelbössa och skjuta bort gubbe. Han har ju aldrig lyssnat på Kiss. Nej, det kan han inte ha gjort. Han har läst pressreleasen för varje platta Kiss släpper är ju den bästa sen Destroyer. Okej, då förklarar det saken om man säger det så. Men det är ju Paul och Gene det. Det här är nya Destroyer. Ja. Men varför ska det vara nya Destroyer och det här är absolut inte nya Destroyer? Nej, men de fastnar ju, som vanligt så fastnar de ju i inkörda spår, Paul och Gene. Till slut börjar de ju snacka om att det är en blandning mellan Destroyer och Revenge. Det var ju de senare plattorna. Ja, just det. Fast Paul gillade ju inte Destroyer från början. Det var ju det här med att det inte sålde. De gillar ju ingenting. Det som inte säljer, det gillar de inte. Nej. Sen sålde ju Destroyer. Då blev den jävligt bra. Ja, helt plötsligt. Ja. Vad ska vi mer säga om 85 så att alla får känslan? För mig är 85 året då hårmetallen håller på och faller i sin dåliga linda. Där frisyrerna är viktigare än vad musiken är. Det börjar ju krypa på där. Ja, vad har vi 85? Vi har Wasps andra platta Last Command. Den vi har Mötley Crüe, Theater of Pain.
Den är inte bra heller. Nej. Jo, det är fan nu. Nej, det är ju bara covers och skit på den. Och så en ballad, det var ju det enda som fanns. Ja, nej. Home Sweet Home är bra. Ja, det är balladen som är bra. Ja. Ja, nej, men det var inte Poison där också? Säkert. Ja, Eller var det tidigt för dem? Debutplattan kom väl 86? 86. Ja. 86 kommer jag. Fast 85 var ju också liveplattorna så. Ni har ju 2 liveplattor som är bara makalösa. Det är ju Live Iron After Maidens Death. Live After Death, Ja, som den jag är- faktiskt har. Det är en av de få Maiden-skivorna jag har. Och sen har vi en som jag inte har, The Scorpions Worldwide Ja, Live. Ja, Precis, den ja, köpte man. absolut, Det är ja. så. Oj, oj, och Sen har du ju Black- Twisted Sister, Come On and Love Me. Nej, inte Come On and Come on, Love Me. play. Come on, Come Come on, On play. and Play. Ja, men den var ju inte, den var ju snygg. Nej, den var skiva, inte man bra. öppnar på Den, locket tyvärr, och men den var så- den coolaste skivan. Jag såg dem på Hovet då när de... Gjorde du? Ja. Fan, det måste väl vara grymt. Samma här Roger. Jag var Ja. också Nej, där. var ni där båda två? Ja, det Ja. var ju Aj, aj, aj. UFO som var förband och de var så jävla dåliga. Ja, men... Jag kommer fan inte ihåg. Det måste ju vara Det är inte 86. det till Eddie Trunk. Det är hans Var det favoritband. februari 86? Mars? Det kan det 86? nog vara. Ja, Det var då jag och polaren fick skjuts av Jean Beauvoir in till stan i hans Nej! Ford Escort pickup eller sån här cab. Ja. Men det var då vilket... Men Det var han, det har ju- första rollen. han har Det ju är ju ett skrivit helt eget låtar till avsnitt. skivan. Han har ju Ja, skrivit jag låtar. vet. Ja, så det var ju roligt Och att sen, höra. och sen träffade jag Magnus Uggla på den konserten också. Var han på Twisted Jaha. Sister? Nej, men Ja, ja, men det har ju Men- också en av Marcos... Jag tror Marco gillar den här Afterburner kommer 85. jag Just det. jag tittar lite vad som Mm. kom. Ja. Det kom... Rat. AC/DC Fly on the Wall kom i juni Den var inte 85. bra. Den var inte bra. Dio Sacred Sacred Heart. Heart. Ja, Ja. den var inte bra. Den var inte bra. Ozzy släppte sin The Ultimate Sin. Ja, just det. Ja. White Snakes Slide It In. Ja, den var bra. Lugn nu. Ultimate Sin är väl släppt 86? Ja, den är Inte 86. för- Ja, det här- det står januari kalenderbitare. 86, men inspelad under 1985. Ja, men så kan du inte Ja, ja. fuska, Roger. Här nu. Nej, förlåt då. Nej. Någon måtta får det vara på fusket. Ja. Men det är vad vi har för scen och i det där skulle ju Kiss konkurrera då med den här Ni har häftiga glömt skivan. Ni har Asylum. glömt den skivan. Vad har vi glömt för skiva? Den viktigaste skivan som kom ut det året. Som Asylum. som faktiskt vars singel gjorde att det här var årets skiva. Det blev årets band. We Are The Och det här World, bandet eller vad är kom... det? Bandet kom inte ens i närheten av Kiss. Hur mycket Kiss-fan vi än är så pratar vi självklart om Dire Straits. Jaha. Ja, Det var liksom- det var- ja. Hur många triljarder skivor sålde inte de? Och plattan som jag snackar om, det är Brothers in Arms. Jag äger 4 olika utgåvor som jag köpt Det, genom. det där är Ja, lite ja, kul. lite Det där är lite olika kul om man saker går med till det. Dire Straits. Man säger ju att det var den första producerade CD-skivan. Nej, Det kan ju inte stämma. Nej, det stämmer. för det var Billy Joel, För att CDn kom ju tidigare än så. 82. Ja. Ja, precis. 85 var ju också året när vi fick We Are The World. Fantastisk Ja. dokumentär om We Are The World. Den måste ni se om ni inte har sett Men den. det finns ju andra släpp också som jag kollar. Dire Straits Brothers in Arms släpptes ju också. Och Aha, som Marco gillar med Take On Me. Inte Den 86. plattan- Ja, just det. Nej, 85. Fan, den var det 85. 85, ja, Ja. ja men det är ju en grym Och- platta. Den är bra. Och Berns favorit Kate Bush släppte ju Hur Hounds många of som Love. helst. Ja. Det som är så roligt med Kate Bush, det är att jag umgås ju med lite yngre folk när jag jobbar som lärare. Jättemånga när den här Strange, vad hette den där serien som kom? Strange Things. Ja, precis. Ja. Stranger Things eller Strange Things eller vad den hette. Helt plötsligt fanns en massa Kate Bush-fans som var 10 år. Hon är ju lite svår att lyssna på. Mm. Men hon fick en revival här uppe. Alltså, de gillar henne. Det tycker jag var häftigt. Ja, Och- den låten är ju bra. Hon förstod ju inte ens själv vad som hade hänt. Helt plötsligt så upptäckte hon att checkarna började komma in. Ja. Och de var mycket större än tidigare. Ja. Men Så ska att- vi stänga det här 85 nu? Ja,
Ja, för att ni kan ju hålla på att dra upp alla jävla album. Ja, det är ett avsnitt i sig nästan. Här har jag precis sagt att det inte var något bra år och så sitter ni bara och drar upp album, men inte så mycket hårdrock i alla fall. Men ska vi gå till första kapitlet i det här nu då? Ja, okej. En sak som du absolut inte får glömma och som vi har varit och rotat i under året, och det är ju Live Aid. Roger nämnde det i förbifarten, och Live Aid är ju någonting som bland annat gjorde att Queen kom tillbaka och att Led Zeppelin bara försvann. Därför att de ena hade övat och de andra hade inte övat. De gick på talang de andra då? Ja, och det menar men du du måste att alltid öva, det räcker inte med talang. Nej, okej, det räcker inte. Men ska vi gå till det här nu? Nu ska vi inte vara dumma mot Ace Frehley. Han är väldigt duktig och han är min arbetsgivare här nu, så han är väldigt duktig. Sorry. Men då går vi till det här. Det är ett band i förändring. Det är första kapitlet. Och då är första punkten vi ska diskutera: Paul Stanley tar över rodret. Ja, men det gjorde han ju redan egentligen 84. Ja, precis. Men här har han väl kickat ut tungan totalt. Nej, men jag skulle vilja säga så här att på Animalize är det väldigt tydligt att Paul Stanley håller i liksom styrspaken. För där är ju Gene Simmons under all kritik. Men jag tycker att Gene Simmons har steppat upp det på Asylum. Jag gillar jättemånga av hans låtar på Asylum. Jag tycker hans enda svaga skiva egentligen är ju den innan Animalize, när han har Lonely's the Hunter och Murder in High Heels och de här låtarna som en del kanske tycker om. Men ska man kolla på dem liksom subjektivt så är de ju inte så bra. Jag tycker han gör en liten comeback här och gör en bra insats på Asylum. Har vi lyssnat på jag håller med Daniel. Jag med. Jag tycker att Gene är ju, alltså hans låtar på Asylum-plattan är ju fantastiska. Jag vet att många så ni påstår inte det som alla säger, att Paul Stanley bestämmer på den här skivan? Jo, men det gör han. Men alltså, ta till exempel något som Anyway You Slice It. Alltså det är ju fantastiskt. Det är ju, texten är ju, texterna kan vi lämna åt sidan. Ja, nej men absolut. Nej, men alltså riffet på Anyway You Slice It. Ja, jag håller med. Alltså, det är ju fantastiskt. Oj. Ja, snacka om tight band. Men om ni pratar nu om Simmons här, då har jag en fråga till församlingen. Jag vill nämligen få svar på det här, för det här har jag inte fått svar på någonsin. Det finns en låt som heter Secretly Cruel, som är en Simmons-låt. Ja. Det finns en textrad som är How can a woman be secretly cruel? Slutcitat. Kan någon förklara den textraden för mig? Det kan vi inte göra här. Nej. Du vill inte veta heller. Du kommer inte kunna sova på kvällarna. Nej, det här är känsliga saker, Bernt. Ja, står det i YouTube-reglerna att men det är lite grann som att öppna Pandoras box. Det är liksom... Vi lämnar den där Secret Code. Men är inte Gene Simmons mer fokuserad på filmkarriären här? Nej, det där är ju en liten myt. Alltså, han gjorde ju inte så jävla mycket filmer som folk vill få att framgå. Han gjorde ju egentligen en som gjorde någon typ av som någon brydde sig. Det var ju Runaway, det var ju 84. Ja. Sen gjorde han ju några men dåliga saker. Vad säger du, Roger? Jag tror att 90 eller 85 så var det väl Never Too Young to Die. Den kom ju 86 så han lär väl börja på den. Ja, men inte kan ju, har ni sett den skiten någon gång? Alltså, fruktansvärt urusel film. Det känns ju som en inspelad en eftermiddag. Jag tror inte Jag tror inte de la ner 3 månader på att spela in den. Den där är ju riktigt bra, men den kom ju typ 87 kanske eller någonting. Den är ju helt okej. Nej, men Never Too Young to Die är ju skitbra ju. Ja, den där är ju hans bästa film tycker jag. Men alltså låtmaterialet som han bidrar här med, det tycker jag är jättebra. Och det får man ju säga, alla pratar om Gene Simmons 80-talet så dåligt. Lyssna på Creatures of the Night. Lyssna på Lick It Up. Precis. Lyssna på Asylum. Till och med på Crazy Nights tycker jag det finns en del trevliga saker. Så att det är ju det är lite det är en fördom att han skulle vara dålig på 80-talet. Det som han var dålig på, det var Animalize. Där var han faktiskt dålig. Ja. Förutom Burn Bitch Burn. Den är rätt cool. Men om vi ska vara ärliga så är ju både Anyway Slice It och Secretly Cruel skriven 1983. Ja.
Ja, men han gör ju alltid så, Gene. Han återanvänder ju och fixar till tills han är nöjd med dem. Och det kan men då var han 10 på år. filminspelning. Ja, nej, det funkar inte det att säga att han hade liksom inte bidrog inte. Han bidrog jättebra på Asylum. Och vilket gör att det är en så bra skiva. Jag tänker som Marcos manuskript här, eller skript där, är Asylum i själva verket en Paul Stanley-album med Gene Simmons som gäst. Så står det. Tycker ni det? Är det sant? Är det riktigt sant? Vad tycker våra lyssnare? Skriv gärna. Är Gene Simmons gäst, ja eller nej? Nu tror jag att han liksom, men alltså låtarna som Gene gör på skivan tycker jag är fantastiska. Ta till exempel Anyway You Slice It. Kunde lika gärna varit på Lick It Up-plattan. Ja, precis. Men han har ju skrivit dem för länge sedan om det. Ja, men vad fan spelar det för roll? Ja, men det spelar ingen roll. Men vi pratar om 85, var han där då när det han är med. Ja, men kommer ni ihåg den här reportaget i Okej? Ja, när han inte var med och det var någon pappfigur där eller vad det var för något. Ja, men det var Animalize-inspelningen för... Var det Animalize det? Ja, det var just det, Mark St. John. Nej, det var väl inte samma sak med den andra också? Nej, det var ju det reportaget. Eller Paul hade den här blåa basken på sig. Och den var inte bra. Ja, den där, just det. Och då är Gene är med på de bilderna, nämligen från studion. Varför sa inget till honom? Om man ser engagemanget, absolut, kanske inte var som det brukar vara, men alltså om man tittar på Genes låtar på Asylum-plattan, så förstår jag inte kritiken att de är så dåliga. Nej, det är de inte. Nej, för fasiken. De är ju... Jag älskar Genes låtar på Asylum-plattan. Problemet som var med Animalize-plattan var ju att när den skivan skulle spelas in så var ju Gene tvungen och spela in Runaway för Tom Selleck hade en jävla schema så han fick ju bara trycka in det här. Ja, så är det ju. Okay. Sen kanske han inte var så, jag menar alltså, om man tittar så här, man säger 80-talet generellt, Gene var inte intresserad, fast det stämmer ju inte. Han var ju på alla turnéer. Varför stämmer inte det? Nej, men det stämmer ju inte. Alltså, hur dömer man det? Han var ju med på alla turnéer. Sen att han kanske inte bas på alla låtar, men det vet vi ju sedan tidigare att Kiss funkar ju så. Ja. Nej, är inte tillgänglig, men då ringer vi Bob Kulick. Så att, du tänker så, okej. Han var ju ändå liksom, han gjorde intervjuer, han var med på konserterna, han var med på promotion, han var med i videosarna. Ja, men de var ju på promotion i Stockholm alltså. Ja, det var precis. Det har Thomas skrivit här i chatten att då sa Paul att nästa skiva ska spelas in i Polarstudion. Ja, han var ju väldigt förtjust i Stockholm när han var här. Ja. Han säger mycket, Paul, alltid. Ja, men så är det ju. Och har ni tittat på de här pluggisarna där de har väldigt mycket roliga grejer de sitter och säger att det är inte Mensa-kandidater någon av dem, fast de är rätt så smarta egentligen. Ja, det tror så jag att också. Så att det går inte ihop med det där man försöker göra sig dummare där. Men då har vi diskuterat färdigt det där då. Men om vi tar nästa diskussion när det gäller... Vad händer nu då? Nu är det någon som tittar på porr här. Det vet vi alla vem det är. Här är det Bernt. Jaha, Bernt. Vill ni se? Nej, det är livesändning nu, Bernt. Nu får du ta... Vad är det med dig och mobilen? Titta, det är skivaffärer på det här. Ja, men ta bort det där nu. Håll det till ämnet. Annars stänger vi av din kamera så får du sitta där och vara tyst. Och så. Vi pratade ju om det där i Trollhättan. Lugn och fin, inte hybris. Så går vi till. Bruce Kulick, han var ju stabil 85. Han var ju permanent nu. Hans första skiva. Absolut. Ja. Vad tycker ni om hans roll? Ja, men jag tycker det är kul att han fick bidra så mycket. Det var ju, men det var ju lite grann Kiss. Tänk, när Vinnie Vincent kom in fick han ju verkligen vara med på riktigt. Mark St. John kom ju in som en liksom hired gun, verkligen. Allt kändes ju som att det var förespelat, så fick han träna på sina solon och lägga på dem. Så han var ju som inte delaktig. Och sen insåg de, den grejen funkar inte. Vi måste ha en som vill vara med och bidra. Det är ju rätt fantastiskt att på sin första skiva så han är ju med och skriver öppningsspåret. King of the Mountain är ju Kulick med
skribent på. Så det tycker jag är rätt coolt att de tar in honom och sådär och han får vara med. Och sen tycker jag han gör en bra prestation på skivan. Men jag tycker det är kul att du säger att det är kul att de tar med. Det är väl en självklarhet att man ska ta med en bandmedlem? Nej. Om du kollar på Mark St. John året innan då. Så, men du känns det som med Troll. Han var där och trollade. Jämför med då. Vi har ju Vinnie Vincent och Mark St. John. Vinnie Vincent, han fick ju vara med. Mark St. John. Och då vet man ju att det gick ju inte så bra va. Så då prövar man med Mark St. John. Fan, vi kan inte låta den här killen vara med så mycket och försöka tro att han bestämmer hela showen eller sådär. Han får lägga solen när vi har spelat in skiten. Men då fick han göra det. Men då märkte man ju det funkar inte. Vi kanske måste försöka få med en kille som kan vara en fullvärdig medlem. Och det gjorde man. Så jag tycker att det var kul att han fick bidra så mycket. Ja, men problemet med Mark St. John var ju att när han spelar solorna så kunde han inte spela samma solo 2 gånger. De säger ju det, men det vet man inte. Jo, men det finns ju demoinspelningarna. Det är bara att lyssna på det. Han tränar på sluten och början på I've had enough och det här. Ja. Det finns jag hade den innan det var översvämning. Men jag har hört den. Jag är ju lite nyfiken Johan. Hur mycket dog i den där översvämningen för dig? Om vi säger så här. Om du har Kiss första platta promo. Du har flertalet japanska promoplattor. Som gick till himlen. Så förjävligt. Ja, men det ska du och Sebastian Back. Sebastian Back, han blev ju av med halva sin Kiss-samling också på sån där grej. Så att, det där ska vi inte... Johan blir ledsen. Du hör ju jag har vänt det här frustrationen till att nu ska jag bli ännu mer taggad på Kiss. Så är det. Och inte ha grejer på boll. Kan du bli mer taggad överhuvudtaget? Nej, men så är det. Absolut. Ja, det är bra. Men om vi går tillbaka till Bruce där. Jag tyckte han gjorde en jäkligt bra insats på den här plattan. Det ska man inte sticka under stolen. Vi kanske inte ska gå in på live-biten, men vi kan ta den då för att han var ju inte bekväm på scen fortfarande under Asylum-turnén. Det kom först med Crazy Nights det här började. Jag håller inte riktigt med det där. Nej, jag är lite på kommer du ihåg när vi tittade på Animalize-videon? Det gick rykte om att han var som en jävla julgran och spelade banjo upp i himlen och alltihopa det här. Men det gjorde han ju inte riktigt. Ja, du vet man spelar här så här lite. Högt upp gitarren. Ja, man har plankan högt upp. Och gjorde han det på 84? Han visste väl inte sin roll riktigt, vad han skulle hålla sig riktigt. För de andra två är ju galna på scen och hoppar hit och dit och skriker och har sig. Så att det där är väl en mytbildning man har börjat säga att han var ett träd och allt det här. Jag vet inte. Om man tittar på de videorna som finns från spelningarna så står ju han ganska, vad ska jag säga, i skymundan på scen. Och det men då säger jag så här då. Att Ace, han är ett vingligt träd bara. Ja, han är, Han rör inte på sig mycket heller. Och sen när han vinglar till så går han lite så här. Och... Han är ju fastgjuten någonstans. Ja, men du får ju tänka efter Vinnie Vincent och Mark St. John måste de ha varit överlyckliga när Bruce Kulick kom in och säger ni får gärna springa runt. Så jag ser till att spela korrekt. Jag missar inte en not, en ton. Men sprang Vinnie så mycket då? Jag tyckte han var ganska bra. Han var ganska sprang bra han mycket Bernt Vinnie? Du som är förtjust i Vinnie. Han tog ju mest och knäböjde. Ja, men han rörde sig bättre än Bruce. Jag tycker ni ska titta på Brasilien när han springer omkring. Ja, men då har han ju bara attityd. Ja, men så ser han ju ut som ett jävla dräggsar och ser attitydig ut. Han var jättebra där. Gör grimaser till publiken och grejer. Men däremot så är det väl här först Gina hittar sig själv igen, tycker jag. Den här tiden. Menar du frisyr? Menar du kläderna? Ja, men alltså... Panter. Ja, precis. Jag menar på scen nu. Okay. Jaha, det måste utveckla. Det här blir intressant. Jag utvecklar det. Ja, men på Lick It Up så var han ju helt borttappad. Okej. Animalize, Europadelen var ju också helt borttappad. Han börjar hämta sig på USA-delen på Animalize-turnén. Sen tycker jag på Asylum-turnén det är inget konstigt alls där egentligen. Är det inget konstigt alls? Ja, förutom hans blinkande kep då. Ja, den hade han bara en gång. Ja, just det.
Och dessa byxor som vägde flera ton i början. Har ni känt på de där byxorna? Nej, men du berättade ju att de var tunga. Ja, de fanns i Trollhättan. Det var han som har mycket dräkter i Sverige. Som hade den där utställningen. Så sa han, lyft de här. Tofting. Ja, Tofting. Så lyfte jag så här. Men vad fan, de är ju astunga. Ja, han sprang med dem på några shower. Sen bort med dem där. Jag går ner för mycket i vikt på de där byxorna. Men sådana skulle jag vilja gärna ha. Det skulle vara häftigt. Då går man ner i vikt automatiskt. Tänk dig själv. Det är bara att äta mindre så rasar det. Det är nästan som... Det blir nästan som ett sov... Bra. Ja. Det är nästan som ett sovtäcke, de där byxorna. Ja, det vet jag att det var inne för ett par år sedan. Men du kände väl på dem också, Bernt? Var inte du där då det året? Jag fick aldrig vara inne i Toftingsrum. Jag var inte betrodd det året. Det var ju bara att ställa sig i kö och gå in. Ja, nej, det är så lätt Jag har varit inte. specialinskriven där till och med. Så men jag precis! Exakt det jag säger. Du ser, Bernt, vad du ställer till det. Ja, men Erik Carr då? Han gör väl ett bra jobb? Det tycker jag. Framförallt, jag tycker att man kan känna en viss skillnad ibland mellan Paul Stanleys låtar och Gene Simmons låtar. Att han kan vara lite slöare på några Gene Simmons låtar. Men jag tycker han bidrar väldigt bra på den här. Och det är kul att han får öppna platta med sina trumfills där. Jättecool öppning. Så han gör en bra insats. Ja, men egentligen skulle det där trumfills inte vara med där ju. Nej, det är som på plattan. Ja, men det är precis, Roger, det är som på plattan innan när Paul tränar på sina... Och så blir det Heavens on Fire. Han kör lite så här joddlande. Så att de förstod att vi slår på mikrofonen. Vi vet aldrig vad vi fångar. Det kan bli ett guldkorn. Och det blev det. Men var det inte Johan som tyckte att trummorna var skithårda på den här plattan? Ja, men absolut. Ja, första låten är ju hård. Ja, man tycker till och med Tears of Falling. Ja, men lyssna på Tears of Falling. Jag tycker han slår hårt, vet jag. Han slår ju skinnet ur trummorna. Och mera. Men gör det låten bättre för att han slår skinnet ur trummorna? Ja, det gör det. Det är hårt att men vi kommer till det där. För mig, enligt mig så är den låten bättre på skiva än vad den är live i alla fall. Men det... Nej då, för fan. Nej, vi går inte in på det där. Och nu ska vi inte bli elaka. Jag har en liten fråga om produktionsbolaget. För att det här är ju en tid nu när det dyker upp nya företagsnamn på skivorna. Och ursprungsversionen på Asylum, nu får jag nästan ducka här för jag kan ha fel, men att det dyker nämligen upp ett företagsnamn som heter Def Jam Recordings. Är det något ni känner igen? Ja. Var inte det senare? Det är nu som det här blir intressant, för när jag förberedde mig inför det här programmet och tog mina osprättade skivor, så hade jag hittat en rad där det står Def Jam Records. Och så inser jag det att nej, vad fan. Och sen har jag varit... USA-versionen hade ju Mercury och den engelska var ju Vertigo eller Vertigo. Men var hittar du Def Jam? Hittar du på baksidan eller på... Ja, på baksidan ska det stå i så fall Def Jam. Men den här det kommer inte jag ihåg. Men då är den USA-plattan du har, är den för 29,90? Ja, den är ingen bra. det här är den för 29,90. Ja, men den du har där... Den här är en annan. Ja, Def Jam, det var ju de som gav ut nyutgåvorna på vinylerna på 2000-talet någon gång. 2014? Ja. Ja, du ser, Bernt. Ja, men då är jag inte fel ute. Oj, nu tittar den som har samlingarna här. Det var inte så billigt. Magnus kom här och sa att Def Jam grundades 84. Ja, precis. Ja, men på 2014 utgåvan. Men han har aldrig kopplat dem till Kiss, så att han är lite rädd att Bernt är ute och cyklar här nu. Ja, nej, men det är därför jag lyfter det här lite grann. Ja. För det jag är ute och far efter, det handlar helt enkelt om en felaktig koppling. Och vad sa du? Felaktig? En felaktig koppling. För precis som ni säger, de bildades 84 och sen så började de ha samarbete med Columbia Records. Och 85 så etablerade Def Jam en överenskommelse med UNG. Och det var under det här
bytet av partnerskap som Kiss-albumet Asylum, och det är nog den vi borde leta efter, av misstag hamnade under fel flagg. Plattan gavs ut av Polygram Records som vid den här tidpunkten hade köpt upp Mercury, precis som ni var inne på, som sen blev UMG. Men det är nu jag kommer till den kuliga saken här. På grund av ett administrativt fel så blev Asylum kortvarigt listat under Island Def Jam Music Group, som då var en annan konstellation. Så det är lite kul att som Def Jam är ett rap-skivbolag från början. Och så hamnade Kiss där. Men eftersom det här inte handlade om... Jag känner inte till det där. Jag vet bara att de var involverade i nysläppet som Johan sa 2014 var det, va? Ja, det här är någonting som någon kan få gräva mer i. Jag bara snubblade över den här informationen eftersom jag alltid undrat över det här Def Jam. Vad fan är Def Jam? Men vi har en punkt med Bruce som är lite intressant här. Träd eller inte träd? Nej, inte det har vi diskuterat för. Vad tillförde hans gitarrspel till den här skivan? Mycket. Allt. Ja, precis. Han är ju väldigt stolt över den här skivan, det vet jag. Att han är väldigt stolt över den. Ja, jag skulle vilja säga så här, han är ganska påverkad faktiskt av rådande trender. Det känns ju som, ibland vill han vara väldigt mycket Eddie Van Halen. Men ibland så visar han andra kvaliteter. Till exempel solo till Tears of Falling är ju jättemelodiöst och fint. Men vad jag förstår så har Paul Stanley coachat honom lite grann genom det här solot. Och det är klart, när du är ny på ett jobb, det vet ni alla när du varit ny på ett jobb, du kan ju inte liksom, jag vet hur jag ska göra det här, fan lyssna på det här, utan du måste ju ta in lite från de som är på arbetsplatsen, för sticker ut för mycket, då är det inte kvar på det jobbet om ett år. Vinny visste ju hur han gjorde. Han blev ju kvar jättelänge. Jo, men det har ju Paul sagt också, och Bruce sa ju det, att det är vissa saker som jag inte vet, lär mig. Ja, han var ju öppen för att, han var ju så här, jag är en teamplayer, vill ni att jag ska spela någonting så kan jag spela det. Har ni ingen idé vad ni vill så kan jag hitta på någonting. Det är väl en sån kille man vill ha. Får jag backa till Def Jam, för Magnus Reuterdal skriver att det anges på Spotify att det är The Iceland Def Jam Music Group som Asylum ligger under. Jaha. Ja. Det kanske är någon rättighet de har där då. Då får Roger studera vidare på det där. Nej, för fan. Ja, du har en podd om det. Du älskar sånt här, Roger. Du älskar sånt här. Det var många som kom fram, synd att inte Roger är här. Vi har mycket frågor till honom. Ja, precis. Jävla Roger. Jävla Roger. Frågan är det bra frågor eller inte bra frågor? Ja. Vi kanske ska rädda Roger från sig själv. Nej, Roger får skylla sig själv. Vi lämnar honom på en båt så får han skjuta. Hej då, säger vi då. Nej, nu kan vi hoppa till Bruce igen. Förlåt. Men... Nej, för jag tycker Bruce, han är ju själv, vad jag uppfattar, väldigt stolt över den här skivan. Han gör mycket reklam, han spelar gärna låtarna live, pratar väldigt mycket om dem och sånt där. Så det finns ju en kärlek hos honom att han har lagt ner mycket jobb på den här. Och han är ju en... När det gäller hans egen medverkan så är han ju väldigt kärleksfull när han pratar om de här Asylum, Hot in the Shade, Crazy Nights, Revenge och till och med den här gravskivan då. Som halvt kom ut då. Vad hette den nu? Den där Cardinal of Souls. Skivan. Den till och med pratar han varmt om. Han skrev ju nästan alla låtar på den skivan. Ja, precis. Det var inte så konstigt om de andra inte var där. Det finns en annan sak med Bruce på Asylum. Han har otroligt snygga gitarrer den här tiden. Tycker du det? Ja. Absolut. Alltså du faller från där kladdiga. Det var ju då han släppte den här Guitar Clinic VHSen. Jo, precis. Aha, var det då den kom? Han lärde ut alla solon på Asylum. Precis. Plattan.
Vinne har väl också gjort en sån där? Ja, Men, det är ju... den är helt crazy. Är det då han håller på? Det bara låter jättebra. Ja, den är helt... När kom Vinnis då? När kom den efter? Den kom nog efter... 87 va? Är det samma 87, veva tror som jag. Vinny Invasion-skivorna kommer? Där gör han en sån där. För jag tror att Bruce släppte sin då där han gick igenom Asylum. Ja. Och då vart väl Winnie avundsjuk. Jag Då tror ville det han var också 87. göra. Ja. Fick Mark göra någon sån där? Nej. Nej. Det hade varit roligt att se. Kan han spela? Men alltså, Videon är 20 timmar lång alltså för att han kan den inte göra som om. Winnie släppte går inte att lyssna på. Nej, precis. Men han är ju ödmjuk i alla fall när han sitter och pratar. Så här gör jag. Ja, Men det finns en på Vinnie Vincent, hans instruktionsvideo på Tradera just nu. Jaså? Ja. Hur mycket ligger... Eller så kan man titta på YouTube gratis om man vill. Är den dyr? Ja. Är den dyr Det- den där Vinne? Ja, det går inte att titta på. Har du var det- budat på den? Vi kan ju lägga till att Bruce gjorde ju en till instruktionsvideo med sin bror några år senare, eller ganska Ja, många år precis. senare. De Ja, körde just All det. American Solarna. Man och, Ja, det har de gjort. Ja. och lite Kul. låtar från Killers. Ja. Men ska vi lämna första kapitlet eller har ni någonting att prata om bandet i Nej, nu förändring? går vi vidare. Då går vi vidare. Då kommer vi till nästa då. Låtarna. Och nu pratar vi bara lite allmänt om skivan för att i mitt manus här som jag har fått hjälp av Dr. Jekyll och Mr. Hyde då. Och då säger de att A-sidan är en typisk Paul Arena rockskiva. Och jag läste, ja det stämmer, det är mycket MTV-hits på den där sidan. Och B, tycker de att Gene har identitetskris och det har vi redan förstått att ni har ju vurmat hårt. Ungefär som Palestina-demonstranten att Gene, han är kung oavsett vad vi säger. Han har jättebra låtar på den här skivan tycker jag. Ja. Men det är ju alltid subjektivt. Nu förstod jag inte riktigt här. Vi har Jävla lämnat och gått till nästa fyllnadspress som skivan, allmänt om skivan. Ja. Ja. Men precis det du sa, att Gene och Palestina-demonstrationen i samma mening. Jag den- sa, måste jag inte vara komma. var det som jag sa, jag någonting fel nu eller? Nej, jag undrade Jag vad du jämförde menade. dem med deras sätt, för de är också att de lyssnar inte på någon annan, de bara tutar och kör. Och det gjorde pojkarna här förut när de pratade om Gene, att Gene var jättebra. Och ville inte höra på mina andra argument när jag sa att han var på filminspelning. Dåliga argument. Inga argument. Ja, du hör på dem, de är precis så här. Nej. Ja. Ja, det var den jämförelsen. Behöver du någon mer förklaring? Inte just nu, jag kan spara den till sen. Okej. Det är lugnt. Okej. Jaha, jag får inte ta några politiska skämt här nu. Jo, men det kan bli motstånd. Jaha, ja, då får det bli motstånd. Men vad tycker ni om skivan? Vänta ett tag. Hur kan de påstå att Gene är skit på B-sidan? Han har en låt på Ja, B-sidan. det var inte bra. Ja, men det är sånt här får du får... Ja, du får lugna Ja, ner dig med den är ju AI, på- Marco. Den Mr. är Hyde ju, och sånt där. vänta nu. Ja. Paul är inblandad i Love's a Deadly Weapon Ja. också. Ja. Men Gene har ju Secretly Cruel. Den är ju asbra. Absolut. Det här går ju inte att göra Den är en podd om hyllad. skiva. Om ni säger att allting är bra med... Det mesta Jaha, är nu bra börjar på han den här snyta skivan. sig Ja, också. Det mesta men är bra måste på vi den. sitta och hålla med varandra? Ja, nej, men ni sitter ju och säger att allting är bra med Gene. Ja, men jag jag tycker tycker faktiskt det. det. Jag tycker faktiskt det. Håller våra lyssnare med att allt är bra med Gene på den här Är det skivan? 70-talsfans så kommer de säga bu, men Ja. då vet de inte. Ja, Då har de det inte är lyssnat. det Då är har en de inte lyssnat. generationsfråga. Men Roger är gammal. Nej. Originals Ja, or men jag, bust. Young at heart. Young at heart. Men Roger är ju Gene-fantast. Ja, Ja. Han gör ju Jaha. allt för Gene. Jag är ingen Allt. Gene-fantast, men jag kan säga att det är en bra skiva från Gene det här. ja, jag håller med. Håller Ja, med. då finns det inte så mycket att det. Men då går vi till den här då. Vi har ju besök av andra gubbar här. Ja. Desmond Va? Child och Jaha, John de. Bovar. Ja. Säger man Bovar eller vad säger man? Ingen som kan uttala hans namn, så det är lugnt. Jo, Sean Bovar heter han. Jean Bovar. Ja. Jean Bovar. Titta vad duktig jag var. Haha, Daniel. Ja, okej. Men de är ju med. Ja, Och de pillar ju lite här och var. absolut. Och Desmond Child pillade väl så mycket att han inte nästan var välkommen och enligt in tillbaka.
Nej. Ja, det där. Kommer du ihåg när vi träffade eller var på hans jag frågade honom när han skulle signera boken om det där var sant. Det där med att det satt en lapp på studion att Desmond Child inte fick komma in. och han sa att det där är en skröna, men han har hört det här ryktet och han varit uppriktigt sagt ledsen när det här ryktet. Ja, men det berättade han ju på scen också, att han varit ledsen där. Att han tyckte inte om det. Han sa det på scen. Men pratade om att han var bannad. Ja, han pratade om det på scen. Men sen löste de det där, för att när jag fick min bok signerad, jag ställde ju också frågan fast från ett annat håll, och att det här hade de löst. Men just då så var det inte roligt. Ja, för att Gene såg ju pengarna på kontot och allting löst. Ja, om vi säger så här då. Pauls låtar håller ju inte alls lika hög kvalitet som de brukar göra generellt över hela skivan. Ja, vi får komma in på det. Ja, vi kommer till skivan. Jag tycker han har många bra låtar, men... Ja, jag tänker inte vara vän med dig något mer. Nej. Vad är detta? Johan, du kan ju inte bara vara så... Dropkicka Roger, för fan. Ja. Nu är ni som politiker, man får inte tycka... Superman punch. Prata lite, inte så här politiskt. Och Fast väntar du, Marco, på söndag när det är kyrkoval, då kan vi snacka. Ja, då kommer ingen att rösta, så är det lugnt. Nej. Det är ingen som bryr sig om det. Marco kommer nog att rösta. Den stänger vi ner för att jag måste åka till finska församling och dit åker inte jag. På riktigt? Nej, jag tänkte väl det. Jag fick det en lapp. Ja. Att jag måste åka till finska. Jaha, så mycket värd var man i Sverige. Jag har en kompis, ni vet, han skidskytten Björn Ferre, kanske ni känner till. Ja, han ska alltid rösta i det här samiska valet som finns. Och hans morsa behöver alltid 2 underskrifter för att få rösta. För det finns ju inget sånt här som när man röstar vanliga val, några som sitter på ett ställe du kan droppa, så att du måste alltid ha 2 underskrifter. Jag får alltid gå över till hans morsa och så skriva under så hon kan rösta i det samiska valet. Jag vet inte om Björn vill bli någon inte vet jag, King of the Mountain. King of the Same. Du får spela den låten. Vi lämnar kyrkovalet här nu. Ja, men jag tänkte på det med Desmond Child och Sean Beauvoir. Alltså, Sean Beauvoir, senaste åren så började han att köra Who Wants to Be Lonely All Night Live. Ja. Och det låter faktiskt riktigt bra. Han släppte till och med en singel som påminde om Asylum-slaget som var jäkligt coolt faktiskt. Så du menar att han lever på Kiss? Han försöker ju rida vågen lite grann. Förstås. Lite grann, men jag tror att han är stolt över de här låtarna också. Faktiskt. Han var ju med i Plasmatics, men vem fan bryr sig om dem nu? Ja, men det finns en koppling till. Det finns den här låten Love's a Deadly Weapon. Så är det Rod Svensson och Wes Bash. De spelade i Plasmatics, de två som har skrivit den låten ihop med Gene. Det är många från Plasmatics med på den här skivan. Det finns ju så mycket intressanta kopplingar mellan Plasmatics-medlemmar och Kiss. Och jag menar, det mest kända är ju fortfarande Wendy Williams soloalbum. Och det som du berör nu, Roger, är ju minst sagt lika fantastiskt hur det bara dyker upp. West Beach, tror jag ska bara West Beach. Ja. Magnus Reuterdahl tycker att Paul Stanley är väldigt bra på den här skivan. Ja, han har men sen vet vi att Magnus har ju väldigt dåligt hörsel, så han hör ju lite dåligt. Jag ska sluta prata med Magnus. Nej, han är god och snäll. Förlåt, Magnus. Du är jättebra. Magnus Reuterswärd har ett gott smaksinne. Nej, titta. Reuterdahl. Fan vad du har svårt med namn. Du har svårt. Du är släktiker, Bernt, eller vad är det? Det är enklare om man byter namnet, för då blir det rätt. Ja, okej. Ja, det, så kan man säga. Men ska vi gå vidare då från det här till nästa kapitel? Som det här var ju så här rörigt, tycker jag, på alltihopa och sånt här på den där. Ska vi gå på det som vi tycker är den viktiga, den visuella attacken? Den visuella attacken. Det låter som en AI-översättning. Vad fan är det? Visuella attacken, den är bra. Får jag komma och vara visuell från början? Eller har du ett manus nu, Marcus? Nej, det är omslag, kläder och video vi ska prata om. Ja, det var inte så lyckat, kan vi ju säga. Alla vet ju att kläderna på scen har inte stått... Men jag vet inte hur det uppfattades 85. Det kanske var halvcoolt då. Det enda jag kommer ihåg var när jag såg Tears of Falling-videon,
som en liten pojke, så tyckte jag det såg jävligt coolt ut. Särskilt Paul Stanley såg grym ut. Och han gjorde såna här splits, han hoppade, han for i lianer och han hade såna här tuffa handskar. Man försökte göra dem där själv, de där långa handskarna. Kommer du ihåg färgen på handskarna? Ja, det var väl rosa, antar jag. Ja. Och gul. Så att, men det har inte stått sig över tid. Omslaget är ju inspirerat av en annan skiva som Paul försökte härma. Och jag tycker ändå det är okej. The Men det är inget typ... Ja, precis. Men vad är det Bernt vill visa här nu? Bernt är väldigt men så här är det. Att, om ni tittar på den här skivan till att börja med. Fan, jag trodde det var Dynasty. Bernt visar Dynasty för er som lyssnar på Spotify nu. Ja. Och då är det så här att om ni tittar på de här 4 farbröderna och så tittar vi här. Ja. De är på exakt samma ställen. Ja. Nu har vi ju bytt ut lite folk. Att Ace Frehley och Peter Criss inte är kvar. Men vi har Eric Carr och vi har Stackars Eric Bruce Carr. Kulick. Han är avsågad. Jag kommer till Eric Carr. Men det intressanta med det här fortfarande är att färgerna är de samma. Det är det de har gjort. Ja. Ja, det var Paul Stanleys men nu när jag tittar på den, huvuden är ju inte proportionerade. Gene har ju vattenskalle där. Ja. Inte undra på att Erik Carr ramlar ut därifrån. Men han har ju jättestort. Ska jag berätta hur det var det där? Det var ju så att först tog de ett foto där alla 4 syntes ungefär likadana. Sen var det någon av de här som var inblandade i omslaget som sa att det blir coolare om vi vinklar lite grann. För först var alla rakt. Men vad händer då? Eric Carr försvinner, jag skiter i han. Förutom på kanadensiska kassetten, där är det rakt på med. Där är han med. Nej, där är hakan med. Jo, men det härstammar ju från att Paul Stanley hade ju en vision från The Motels All for One som kom 1982. Han sa ju det åt Dennis Wollock att han ville ha något liknande omslag och så färgerna typ från soloalbumen. Ja, och det är det man har gjort också. Precis. När ni pratar nu om Eric Carr så blir ju grejen precis som var det du Roger som sa att på den kanadensiska kassetten så får man se hela Eric Carr. Har du den kassetten? Nej. Hade jag vetat det inför den här sändningen så hade jag fixat det såklart. Men om vi tittar nu på Eric Carr här har vi en halv mun på CD-skivan. Singeln. Oj. Det har ingen mun alls. Nej. Men det är amerikanska, va? Nej, det är värre än så. Jag kommer till det. Och sen så har vi LPn och då har vi nästan en hel mun här. Ja. Och du undrade vad det här var förresten? Vi har amerikanska versioner av Medan Bernt håller på där. Jag la upp för ganska länge sedan en oklippt av hela Asylum. Så vill man se det minns jag nu när du säger det. Ja, där du ser hela innan de har vinklat det också, för den är ju tagen rakt uppifrån. Så att där kan man verkligen gå in och se hur det såg ut från början innan de börjar liksom klippa bort grejer och vinkla grejer. Och det. Vill du att jag ska visa en sån bild här nu? Jag har ju den där. Vänta, ska visa. Vi har gör det medan jag visar klart på de här och svarar på Johans fråga. Det här är ju samma singel kan man säga. Den här är spansk. Okay. Den här är den som vi känner igen för den är holländsk. Eller skandinavisk. Och det intressanta är att det är olika baksidor. Det är lite kul. På den spanska så är det Any Way You Slice It. Och på den här så tyckte de det fanns inga andra bra låtar. Så vi tar en Heavens on Fire Live istället. Men en fråga, är det där Heavens on Fire Live från Cobalt? Ja, precis. Jag tänkte fråga samma sak. För jag känner inte igen den från Detroit 84. Nej. Påstås vara ifrån. För den låter inte så om du precis. Om du tar radioinspelningen och så tar du videon. Okay. Det är inte den versionen. Det är från ett annat ställe. De hävdar att den här är previously unreleased. Men nu kan det vara så att någon av våra tittare eller lyssnare kan skriva i livechatten på YouTube ifall de har någon teori om det här. Jag bara tycker att det här är oerhört fascinerande när man håller på och bläddrar till det här. Och sen, kan vi dela hela bilden här nu? Ja, gör det. Ja, om vi hittar upp den. Ja, där. Titta. Nej.
Nej, det var inte den jag menade. Men den visar ju inte hela bilden. Visar den hela bilden? Ja. Nej, Är det här en AI-are kanske? Nej, det här är inte den jag la upp. För där ser man att de har målat liksom snett och upp. Ja, men man ser ju alla ansiktena. Vad fan, vad ser ni för? Ja, jo. Ja, man ser allt. Jaha, jag såg Men helt vänta, fel. ser ni vad som är fel på den här bilden? Vad är fel då? Felet är att Eric Singer inte är på trummor. Vad är felet nu, Bernt? Vad Ser är ni inte fel? det? Nej, vad är fel? Berätta här. Antingen är min skiva spegelvänd eller så är din skiva spegelvänd, Marco. Därför att ser man sig på höger sida på bilden du visar som jag ser, Ja. och ser man ska vara på vänster sida på plattan. Vad pratar du om nu? Gene Simmons är på rätt sida. Nu har du tagit någon drog igen, Bernt. Ja, men Den här bilden är precis som din skivomslag. Ja, den är precis som alla skivor har sett ut genom alla tider. Du tittar, du har något fel på din dator igen, Bernt. Precis. Ja, nej, men nu vet jag vad det är. Det är spegelvänt. Ja, det är så det är. Doktorn har vaknat. Alltså, det var ju lättare förr när Paul Stanley hade en stjärna på vänster Ja, det öga. blev ju fel ibland. Ja. Men den är rätt, och det här ser vi ju hela då. Sånt där. Och då är frågan, varför kunde de inte gjort ett omslag som såg ut så här mer? Istället för att lägga in den där fula blafsiga loggan på ena hörnet där. Och sen Kiss-loggan på D-sidan. Fula namnet på den sidan och Kiss-loggan. Man hade ju kunnat använda det på så många olika sätt. Istället, tycker jag i alla fall. Har ni sett färdigt? Ja. Nej, jag ska se om jag hittar den där bilden som jag... Ja, men den här har ni sett färdigt nu. Den här behöver vi inte se. vidare. Ja. Så att den har vi sett. Vi har Jenny skrivit här. Nu flera har skrivit så här att nu kommer lite... Nu ska vi se här. Ta av dig tröjan, Johan. Då ska vi se här. Fanns det något annat namn än just Asylum på skivan? Var det den här som kanske skulle kalla det här Winged Assassin eller vad fan? Den skulle heta från början Out of this Asylum skulle den heta från början. Out of this Asylum, okej. Ja. Det var ju ännu sämre. Ja, de förkortade då i sådana fall. Jag bara slänger upp den här också. Ja. För det här är ett exempel på hur jättefel det kan bli och ingen märker det. Ja, du menar med stjärnan där, ja. Ja. Så kan det gå. Ja, det är inte bra. Men den passade bättre så. Det där är någon konstig skiva, aldrig sett förut. Men fick vi det. Kläderna pratar man, men det är inte intressant. Jenny här, en av de bättre omslagen konstmässigt. Lite porträttmåleri över det. Sedan måste man ju dra lite färgsträck i det hela. Känns mer som en målad tavla, alltså menar jag om jag jämför. Ja, den ser väl ut som en målad tavla, men jag vet inte om den är en av de bättre. Nej, men de bästa Kiss-omslagen är ju bara Kiss i makeup. Ja, men den här slår och ju allt annat är ju sämre. Det får man men den säga. slår ju Hot in the Shade. Ja, naturligtvis. Och den kanske slår Asylum. Men sen är det ju inte så många fler än slå, tycker jag. Ja, äldre kanske också. Jag skickade den där omslagsbilden till dig nu på Messenger. Har du skickat en bild till mig här nu? Ja. Så du vill att jag ska... Jaha, den där bilden du Ja. vill. Jaha, okej. Då delar vi den då. Ja. Så ska vi prata. Johan har mycket Asylum där. Nu han har gått... Den här bilden är de ju raka på. Ja. Är de raka? Då ska vi se. Ja. Nu kommer den. Där kommer den. Ja, just det. Du har till och med Eric Carrs brösthår. Ja, men nu ser vi hela... Försvann den? Nej. Du kom in på sidan. Aha, vänta. Tryck på bilden så. Vänta, fan nu vart det fel. Fan. Det gör ingenting. Alltså, ni som pausade bilden förut fick ju se snusktexterna som Marco skrivit till sin flickvän. Jag har inga snusktexter, Bernt. Det är bara du som har jag hann läsa vad det stod. Och Vad stod det då, Bernt? Vad stod det, Bernt? Du som vill frossa.
Jag saknar dig så mycket. Du är fantastisk. Är det någon som har skrivit det till mig? Nej, men man såg att du hade sökt många sökningar på Jenna Jameson. Jag vet inte vem det är, men... Nej, vem är det? Men dela den där bilden nu. Vänta. De håller på att mobba mig här. Det här är Speciellt Bernt. Ja, Speciellt men Bernt. det här är det tuffaste skivomslaget, tror jag, på någon singel. Eller håller ni med? Hotter than hell och som Nu man ska vi möblerar se. om. Nu kommer det här. Fönster. Elskärm. Nej, men vad fan. Kom igen, Marco. Ja, hörru, du, nu är det här en mack. Ja, det märks. Vad menar du med det? Du ska vara snäll här. Nu har jag hittat Rest lätt. my case. Nu har jag hittat lätt. Nu du. Kolla vad Där snyggt. kommer den. Där kom den. Här ser ni, här är ju bilden rak liksom. Vilken märklig bild Ja. ändå. Märklig bild. Titta här. Erik Karl har fått kropp. Erik Karls snygga brösthår syns. Ja, han har fått kropp där. Det är intressant. Men är Jeans huvud... Är inte Pauls och Jeans huvud väldigt stora? Jo, fast här är de ju lika stora sen kontra skivomslaget. Ja, de är lite för stora här. Titta på Bruce. Jävlar, de är ju pygméer. Är de mindre? Ja, de är pygméhuvuden. Ja, de är mindre. Men det tycker jag de ska vara. Ja, Varför då? Ja, men de är inte lika. Ja, Du menar att de inte är riktiga? De är 80% av vad Gene och Paul är. Det är ganska lagom. Jaha, då tycker jag att då ska man anpassa sig. Fanns det något mer att säga här, Roger? Eller var det Nej, jag ville bara visa att det fanns en... Det här är ju det som de har utgått ifrån. Ja. Lite häftigt. Ja, det där är förmodligen Dennis Warlocks tidiga skiss. Ja, precis. Skiss där. Jag tycker det är ganska anmärkningsvärt att man tog in färgerna igen. Det är ganska häftigt. Ja, men det är snyggt. Ja. Men det finns en sak på den här som du visar nu. Det är att de har vita ansikten. Det har de ju inte sen på omslaget. Nej, sen kommer hudfärgen tillbaka. Ja, precis. Aha. Här har de clown paint på sig. Jaha. De är sminkade. Häftigt. Men den där skivomslaget... Jenny tyckte att den var bra. Jag kan tycka att det där är ingen höjdare. Och den är fast i eran på något sätt. Ja, det var väl en chock när jag köpte skiva. Jag tyckte baksidan var snyggare. Är det någon som har skivan och kan visa baksidan där? Bernt har 1000. Ja, du har ju maxi-singeln där. Den där har jag haft. Ja. Där, just det. Vilken vill ni ha? Men Bernt, skulle du vilja ha det, eller jag menar Marcus, skulle du vilja ha det där som omslag istället? Ja, men någon variant att man hade bearbetat den på ett helt annat sätt. Okay. Ja. Men det var ju det man gjorde med 12:an. Då tog man ju och såg till att det vart... Det är han... Eller haft en liknande som de gjorde på det där Dynasty med tvångströjor. För det är Asylum fullt ut. Här kan de ju ha tvångströjor. Men de vågar inte, för det var ju glitterkostymerna som väntade. För nu ska vi prata om... Nej, det ska vi inte alls det. Jag vill prata om glittret. Ja, men det är ju Bernard Vidal som har fotat de här bilderna. Och det är ju Maria Vidals brorsa. Maria Vidal sjöng ihop med Desmond Child och sjöng bakgrundssång på Paul Stanleys soloplatta 78. Vad hade hon för hit sen då? Buddy Rock. Ja, Buddy. Den har du marknadsfört förut. Det är fina grejer. Det är bra grejer. Kommer ni ihåg den? Var det inte den Nej, men jag kommer ihåg Buddy Glove. Nej, Buddy Rock, det var ju värsting. Det är läskigt. Ja, det var en värsting hit. Riktigt bra. 84 va, Roger? Ja, det stämmer. Ja. Och Roger var glad 84. Det var då när vi pratade om Rocksteady. Ja, precis. Jag la in Rocksteady Crew där för att jag trodde att det var det vi skulle prata om, men det var det inte. Men nu får jag gå över till de här fantastiska tuggummi-popskläderna de hade på sig med glitter och glamour, nitar på brallor som vägde 100. Vad var det sen? Glittrande mantel eller var det lysrör i mantel? Vad var det för någonting? Typ så, ja. De sålde var ju dyr. den aktionen 20. Ja, de sålde ju den på den här Battlefield. Vad gick den för? 2000, ja. $2000 tror jag och sånt där. Jag kommer inte ihåg, det var massor med pengar. Så det finns bilder på dem i auktionsboken. Undrar om man vet han som köpte den, provar den. Den lyser.
om inte jag har fel så var det Cleveland han använde den. Ja, det är början utav showen. Han ser jättekonstigt, lyser och har eller Johan. Man ser ju att han tycker inte det är så coolt själv. Ja. Jag tror att det är Cleveland. Det finns ett liveklipp, det är bara att söka på YouTube. Ja, det finns. Det kommer komma med i Johan Wallins Asylum special. Han har ju gått ut och lovat det här nu. Ja, att det ska diskuteras Asylum, hur bra allt det är det här är. bra. Men Paul där, här kommer ju... Om ni kommer ihåg den här Dynasty-dräkten, rosa som Paul hade. Ja. Då finns det ju någon klart. som har manipulerat den bilden. Och gjort Den är en gul. gul. Ja, en gul Ja. ja. Det hade han ju aldrig. Nej. Men det är nu fake. kommer ju gult in i Kiss-världen. Ja, det är sant. Ja. Och funkar gult i ett rockband som ska vara hårt och sexigt. Prata om Absolut. pumpa och allt det här. Vad man gör med kvinnor. Det och... året kanske det funkar. Det är svårt att gå det tillbaka. funkar. Och Men sen alltså, chockrosa. jag kan ju bara tänka när jag såg Tears of Falling-videon. Ja. När jag var liten pojke. Och då tyckte jag det såg coolt ut. Men det har ju inte åldrats väl. Det får man ju säga. Han har axelvaddar också. Ja, men det var ju coolt då, Marco. Ja, jag vet. Du hade det också jag har när du själv gick haft omkring. det. Ja. Ja. Enligt Thomas Munter så var det Cleveland, att jag hade helt rätt. Ja, okej. Ja. Med den här glittrande... Nej, den här blinkande... blinkande ja. just det. Vad var det som blinkade? Var det lysdioder eller glödlampor? Eller? Han hade Nej, något det var batteri som dioder. styrde det där. Ja. Åh, Typ herregud. lysdioder. Har ni någonting mer att säga om dräkterna då? Eller? Kan vi lämna dräkterna? De är ju bedrövliga. Nej, jag håller inte med. Jag Du tycker gör faktiskt inte det? dräkterna är jävligt coola. Absolut. Okej. Okej, det här Tack blir Johan! intressant. Fan, du skulle inte vara min polare för ett tag sedan. Nu håller du med mig. Nej, helt men plötsligt. nu Det här blir spännande att höra. Hur fan kan man tycka att dina dräkter är coola? Låt höra. Nej, jag håller med. Jag håller med absolut att det var färgglatt och det var det. fantastiskt. Sen att det inte har åldrats så väl, det är en annan Nej. sak. Nej, för usch. Han håller på att fjompa. Och varför har alla såna här rockar? Ja, det var coolt. Men det var många band som hade sånt där larv på sig. Ja. Pointen hade ju det sen 86 skulle de ju gå med regnrock till och med. Sån här vad heter den här jävla stretchcoat eller vad heter de där coatarna man har på sig? Blotta rock. Ja. Men Marco, jag skulle vilja säga att den här typen av klädsel som de har på sig, det gör att en del ser ner på den här skivan och kan inte se förbi hur jävla tokigt det ser ut. Om du lyssnar med dina öron så hör du att det här är ju en bra konsert, för det är ganska likt Animalize live. Okej. Det är ju ganska likt de konserterna. Det låter ju skitbra. Men när man tittar så ser det ju inte så bra ut, för mig i alla fall, nu. Så att jag tror att omslaget har också inte åldrats så väl. Så att hela Asylum har en liten nackdel i att det ser inte så coolt ut. Varken på touren eller på omslaget. Och då glömmer man att lyssna riktigt. För tänker ni där också när det som är på skivan representerar inte det som kommer på turnén överhuvudtaget. Precis. Ingenting. Det får vi först se på videon. Då får vi se det. Det här att han hänger i lian och i djungelland. Det finns så mycket att prata om de här videorna. Oj. Men då har vi kommit till videosarna nu. Nästan. Ja. Jag måste få bryta in lite grann. Gör det. Därför att jag vill ge en särskild salut eller en särskild hälsning till dem som just nu sitter och tittar på oss live på YouTube. Ni är drygt 60 personer som sitter en fredagkväll när ni kan ha gjort vad som helst annars. Men ni har valt att tillbringa fredagskvällen med oss. Och det är jag väldigt, väldigt tacksam för. Jag brukar inte titta på så här tittarsiffror och sånt där mer än efteråt, och så blir jag så här. Tjena. Men säkert. Men att tror ni ingen på Bernt. Han somnar till statistiken hemma. Ja. Du förde ju lister på alla som kom och hyllade dig. Hur många hade du på lappen? 57 stycken. Just det var det jag glömde fråga. Hur gick det med flöjten där nere? Ja, just det. Det var ingen klipp på någon flöjt. Trollhättan kommer på slutet. Ska vi säga så, Marco? Det kommer på slutet. Ja. Men i alla fall, så att jag säger till er, ni några till nu.
jättekul att ni hänger här och jättekul att ni står ut med 5 stycken gubbs som pratar om en platta som Och jag kan ju säga det att jättegammal. vi har ju Thomas Munter och Magnus Reuterdahl och Jenny Skill som umgicks med oss rätt så mycket. Och de orkar umgås med oss fortfarande. Alltså måste vi vara rätt så bra då på något sätt. Det är klart det är bra. Ja, vi är snälla människor. Ja. Så nu Lite hybris hade Bernt, men det kommer vi till sen. Ja, men det ska vi höra om. Det blir i slutet. Vänta till slutet. Jag har en specialare sen när han Vänta har... nu. Oj. Ja, det blir kul. Den är oj. Ska du lägga ut Det är en Marco, ska du lägga ut den Ja. här hemliga filmen som alla snackar om, som Det är inte klart. ens jag har fått se? Ja, det är klart. Det finns något som heter Hedis här. Var seg på bollen i början av avsnittet. Sonen Anton från Trollhättan här. Ja, men det är ju dem. Det är familjen. Far och son. Välkommen far och son. Far och son. De har ett dansband ihop. Far och son. Måste Ja, jag men då det- be om ursäkt? De var jättetrevliga. det- Det som jag tyckte var så roligt är att pappan var så himla entusiastisk att han hade fått sonen att älska Kiss. Och det. Ja, det är Och grymt. sen hade de en son till. Men han höll sig undan. Men han var ju gömd den i blyga, kulissen. sa de. Han var så Ja. blyg. Jag tror han tyckte pappa var pinsam. Och Ja, det tycker ju alla barn, så att det är så. de var pinsamma. De bara skulle prata Kiss där. Ja. Fast han var nog lika gammal som den andra också. Ja, men ge det 10 år så fattar han att pappa var cool. Ge det 10 år. Ja. Ja, men jag tror det. Ja. Men videosarna. Ja. Vad har du att säga, Roger? Varför ett djungeltema och i ett badhus? Over the top. Djungeltema kan jag ju köpa, men badhuset är ju lite intressant. Vad hände där? Och varför badhuset? Vilken låt var vilken på olika? Ska vi ta det video för video eller hur gör vi? Har du lite videos som är laddade? Wants to be lonely. Vänta ska vi se. Då måste jag koppla in Nej, en men, sak. du kan inte koppla in dem för vi ska göra ett avsnitt Kiss Vision om Ja, de just här. det. Vi fick inte göra. Då ska vi dissa dem. Nähä. Ja. Men det här är ju Men ett avsnitt är ju, då är det Tears of Falling är i djungeln. Ja, och Who Wants to Lonely i badhuset. Det är när han är inlåst i badhuset och toaletten. Och All Night är det en massa brudar som går med sjukhus. Den är bra. Jag satt och lyssnade på den i tunnelbanan hem här. Så tänkte jag så här, nej jag tar den en gång till. När kommer det till musiken i det här avsnittet? Det är en jävla massa. Ja, men det är en väg med det här visionen. Okay, så snart kommer det. Snart kommer det. Men jag undrar var de här temana kommer ifrån. Det är så lökigt när han åker på sin jävla trapets in i Tears of Falling på den scenen. Nej, det är inte alls det. Det är okay. Men han tar ju den lite från Animalize. Den funkade ju där. Ja, just ja. Night-videon. En fråga, varför står han i hörnet i rummet där det är dammiga gardiner? Vad är hela poängen med det där? Men jag tyckte det såg så jävligt coolt när han vände sig om. Alltså det kan jag fortfarande få chills när han gör det. Jag tror inte och så gillar jag den där lila färgen han har på t-shirten. Alltså om jag hade haft ett lila linne hade jag haft det. Så jävligt coolt. Det är en snygg brud där, alltså det är det ju. Det ska man inte jag tänkte bara att Paul Stanley såg jävligt cool ut. Bruden tänkte inte jobba. Jag tänkte, fan vad cool Paul Stanley ser ut när han vänder sig om sådär. Var det inte slow motion också? Så? Ja. Just det. Det kör jag varje gång när jag lyssnar på Tears of Falling. I slow motion? Du vänder om dig i slow motion? Absolut. Gör du det till frun i köket? Jag har kokat kaffe så här sakta. Pappa, din medicin fungerar inte. Nej. Säger alla andra, okej. Herregud. Men vilken utav de där videorna är snyggast då? Tears of Falling är bäst. Nej. Jag skulle säga Wants to be lonely. Jag håller med dig också. Who Wants to be lonely? Ni gillar badrummet ut i rocken. Ja, men alltså det... Är de inte lite sexistiska allihopa? De är inte sexistiska. Absolut. Männen objektifieras och du ska njuta av mannens kropp. Det bästa i hela den videon det är när de kör Bruce Kulick solo baklänges när han kommer upp i vattnet upp på poolkanten. Ja, han är blöt och så kommer han upp i huset. Och då är han torr. Alltså, det är häftigt. När man ser på Stanley Who Wants to be lonely, det är nästan så att man... Fan, jag vill ligga med han, Ja, så bra. Satan vad han är snygg.
Du tänder på Paul där alltså. Ja, men det är sjuka. Jag har hört talas om att något Kiss-fan har han som frikort. Jag vet inte om det stämmer. Men... det finns. Jo, det är fortfarande... Alltså, så fort som det är snusk inblandad så tror alla att det är jag får alltid... Det är ju du. Och det betyder att när Johan Wallin säger att han vill ligga med Paul Stanley så kommer folk att säga att men nu är Bernt i farten igen. Det var egentligen Bernt som ville ligga med Paul. Men en fråga till Johan. Who wants to be lonely-videon, varför börjar den i en typ källarkorridor med eld och sen slutar den i ett badhus? Hur fan får de ihop det här? Du är det här Kiss, du ska inte fundera så mycket. Jag har legat många Lite Shakespeare det här. Fundera på detta. Jag kan inte ge någon svar. Du kan ju få samma idiot. I Love It Loud. Vad var tanken med den? Den finns det mycket. Tänker du videon eller? Ja, på video. Vad är det du har? Den tycker jag är bra. Nej, den är inte så jävla bra att analysera. I Love It Loud-videon. Det finns en sak jag hänger upp mig på. Det är Paul så jävla solo. Nej, det är så jävla dåligt klippt så till och med kameragubbarna syns i videon. Ja, det är sant. Vad är det med dig att hitta kameragubbar hela tiden? Det var samma sak när vi såg de här från 75. Kameragubben kommer där 3.31. Där är han! Kolla! Det var en hund också. Det var en hund hade han observerat. På de där lilla korta tiderna. Ja, för mycket fritid är det handlar om. Men ska vi säga det är bra om man har det. Vad heter den här? Who wants to be lonely? Den var för Roger och Johan. Ja. Teso är Falling för Daniel. Bernt, vilken är snyggast? Nej, jag tycker de är sexistiska allihopa. Jag gillar låtarna. Ja, men det är ju Kiss. Det är ju Kiss, Bernt. Men du porr, Bernt, ska du börja anmärka på att någonting är sexistiskt? Säg vilken du gillar nu. Fan. Jag kör på All Night för den är så... Otroligt dåligt gjort. Bernt har ju dragit allt ifrån porrdistriktet. Gå inte nu till någon politikerroll. Säg bara vilken är bäst. Det är kyrkoval på söndag. Jag kan prata om det. Okej. Efter kyrkovalet kan Bernt officiellt vara All Night. Men vilken video tyckte du var bra nu? Får jag avsluta min mening? Jag skulle säga så här. Att eftersom jag är kyrkopolitiker och 2 dagar innan kyrkovalet så tvingar ni mig att dra fram sexuella fantasier. Är ni riktigt navlade någon? Då måste jag fråga, när är du troende nu när det är kyrkoval? För du är ju aldrig troende annars. Nej, men han måste ju passa på nu. Jag tror på... Till början med så tror jag på du podden. tror på Stig Helmer. Hårdrock. Jag tror på hårdrock. Kan jag få svara på frågan, tack? Ja, det får jag. Tack så mycket. Sen är det som så här, om vi nu ska ta Gud och Jesus och den heliga anden, så är det såna där snubbar som går bredvid den hela tiden som ni inte tänker på. Det som jag berättade om för några veckor sedan, när vi pratade om Ossi. Och jag sa det att Ossi har inte betytt någonting för mig. Och så sitter jag och tänker, och så helt plötsligt så inser jag det att han har ju gått vid min sida hela tiden. Jag har inte tänkt på det. Och nu är ju Ossi med det här gänget. Ja. Och så du menar att kyrkovalet och Ossi går vid din sida? Ja. Jag blir tyst, Bernt. Det där var det konstigaste kocken. Vad har du tagit för tablett idag? Men får jag lägga in en sak innan vi går vidare? Vi har glömt en sak när det gäller låtarna. Det finns en demo på Russian Roulette som dök upp sen på Sonic Boom-skivan. Ja, visst. Var den tänkt till den här? Ja. Fan, det hade jag ingen aning om. Nej, men Gene återanvänder ju några demos till. Ja, men det vet vi. Han har ju sin låda. Det har ju Alex Bergdahl visat på ett föredrag. Och väldigt bra skådespeleri när han kommer som Gene och lägger det på bordet och förklarar det finns en demo till Asylum som är untitled, alltså det finns inget titel på den. Och det är det här förbannade jävla riffet som är Mongoloid Man. Den här jävla låten dyker upp överallt. Han trodde att det fanns. Men då vann ju
Who wants to be lonely då. Och så vart det 1 poäng till de andra. Ja, 1 poäng. Och du har inte sagt vad du tyckte, Marco. All Night, för den är så dåligt gjord alltså. Den är så här typiska amerikanska blondiner som står där. Men man kunde ju säga att Desmond Child var inblandad i den där videon. Han ville ju gärna att han ska ha på sig en bögkeps och komma in. Ja, vänta, nu. Det här måste jag få fråga nu när så många snillen är samlade. Under en tid så var det oerhört många rockmusiker som hade, jag skulle kalla det för en kaptensmössa istället. Och jag undrar. Ja, det har Paul nu. Ja, vem började med det? Paul hade det under en tid och sen så har andra fortsatt. Och idag, 2025, så hittar jag Cheap Tricks sångare som går omkring med den där och han har haft den i decennier. Kan det vara Rob Halford som börjar? Vet du en annan sak med den där båthatten? Han använde den på All Night på Asylum-turnén, typ som den här Fire Helmet. När hade han bytt ut den till... Inte lika bra. Nej. Okej, men är det någon som vill förklara det? Om inte vi 5 snillen klarar av det, är det möjligt så att några av våra tittare eller lyssnare kan skriva i livechatten på YouTube? För jag är jättenyfiken på var den där båtsmössan kommer ifrån. Ja, men mycket av hårdrocksestetiken kommer från homovärlden. Och det var ju Judas Priest sångare som ledde vägen och hittade in till alla kedjor och mössor och allting. Och sen spred det sig ju liksom. Vem sa du? Rob Halford. Ja, Rob Halford var ju ledare. Kiss var ju själv inne i piskandet också. Ja, men du hade ju Desmond Child som var super homo. Nej, Sean Delaney och... Ja, du hade ju jättemånga. Och klart de var och tittade i de här butikerna. Och det vet vi att de hittade många av sina smycken och halsband och grejer i det som fanns då som var gaybutiker. Och det såg ju fan coolt ut. Ja, men vad är det som är gayigt med det egentligen? Nej, men det var ju gaybutiken de hämtade. Jo, de var i en gaybutik. Men när du tar bort dem från gaybutiken, vad är det så gayigt med det? Nej, då är det väl inte något gayigt längre. Men det var ju där man hittade. Det är det jag menar. Att man hakar upp sig på Rob Halford att han har hittat piskor. Nej, han lyckas ju influera en hel genre. Och ingen fattar ju att det kom från en gaybutik. Men var han först med den här typ... Han var tidig i alla fall. Han var när du har väl sett Judas Priest flummiga period. Ja, vad tänker du då? Typ när de har såna här jävla damblusar storlek XXL och ser förjävliga ut och slokhattar och de ser förjävliga ut alltså. Jag tänker ju alltid Rob Halford mer när bögkepsen nitar, då ser man ju jävligt hård ut. Det är en bikerkeps. Amerikanska bikers hade sånt på 50-talet. Och jag tror inte du ska gå och säga till dem att de är homosexuella. För då, nej, det har jag aldrig sagt. Det är du som säger det. Så du ska nog passa dig för att säga det. Men det jag menar att det kommer från den kulturen. Vi influeras ju från olika håll. Men jag tycker det var så häftigt att Rob Halford kunde influera en hel genre. Och ingen förstod. Det var ju det de förstod när han kom ut. Nej, det vet jag inte om de gjorde. Jo, för då det var ju mitten på 90-talet han kom ut. Ja, då var det en chock för många. Då var det inte, det var ju 15 år senare. Och sen kom de fram till, men han sjunger ju jävligt bra ändå. Ja, för fan. Ja. Men ska vi gå till albumet här och prata först innan vi börjar med låtarna. Vilka topplaceringar den hade. Och jag kan ju säga att USA nådde den plats 20. Det är fan inte bra. Nej. Det är bra. Topp 20 då. Är det bra i USA? Inte efter... Etta i Finland. Ja, det är konstigt. Men det krävs inte så mycket. Jag tror att de gick på hybrisen från... Det är frågan hur många veckor var de i Finland. Alltså det krävs ju inte mycket kanske. En vecka. Det bor inte så jävla många där, Marco, i Finland. På den tiden 5 mille. Ja. Men i Sverige så kom den på 3 på svenska topplistan. Ja. Det är inte så illa pinkat ändå. Nej, de var ju heta då. I Storbritannien 12, Kanada 54, Tyskland endast 43. Det är märkligt. Det är konstigt. Det tycker jag är mer uppseende men innan det går vidare, beror det här på att de aldrig kom hit med Asylum-turnén till Europa?
Ja, men Jeans säger ju i en av pluggarna som vi har haft reklam, vi kommer, men efter men det händer ju aldrig någonting där. Det hade varit så jävla coolt att sätta Silent Tour på i-stadion. Ja, det är 2 turnéer som missar, Creatures och Asylum. Ja. Mycket dåligt gjort utav Kiss. Är det här möjligtvis ett specialprogram? Förstod Kiss någonsin sin storhet i Europa? Jag tror kan det vara en specialare? Ja, jag tror samma sak så långt senare, 92, när de har spelat i England. UK. Ja. De skulle lätt kunna spela runt i Ja, Europa. och men vet du varför de inte spelar i Sverige? Emma Telestad vågade inte ta hit dem och då hoppade Norge och Danmark av också. Det var därför de inte gick uppåt överhuvudtaget. Och så spred sig ner till Tyskland också, så det var bara England. Det var Emma Telestad som bromsade det där. Det är dags att vi demonstrerar i sådana fall. Ja, för de hade kunnat satt den där konserten i Solnahallen för 4 000 pers. Det hade inte varit något problem. Nej, helvete, de har sålt mer än så. De här konserterna i England och Cardiff och allt vad som var. Skitbra konserter. Ja. Ska vi höra, vad hade de för placering i Norge då? Jag vet. 11. Norrmännen det hände någonting med norrmän. De var ju på G där förut med Ann Mask och sånt där. Så att Schweiz 15. Det är väl inte så mycket att hurra för. Och i Australien som ett stort kissland 89. Och i Japan plats 18. Men det där hänger ihop med att Kiss inte hade varit i Australien och Japan sedan 78 i Japan och Australien 80. Ja, precis det. Vi var besvikna. Så du menar liksom turnerandet, du var tvungen att turnera för att upprätthålla intresset? Jag tror att det var mycket det. Alltså jag tror att hade de kört en Europaturné så hade ju inte Asylum hamnat på 43 plats i Tyskland. Jag tror att den hade kommit mycket högre. I England också. Du tror inte att det var, de här skivan som inte var så bra? Nej. Det är det du är helt säker på? Ja, det är min uppfattning. Okej. Jag håller med där. Den kan vi inte frågasätta överhuvudtaget då. Jo, det är klart man kan. Men när Kiss är här så händer det saker på topplistorna. Det är det som händer. Folk då händer det grejer. Ja. Nu ska jag bara gå och hämta något att dricka så här innan vi ska börja med albumanalysen. Ja, men medan du går då har jag en fråga till Bernt som jag har tänkt att fråga honom jättelänge som inte har med Asylum att göra. Så jag är alltså pausunderhållning? Nej, jag tänkte backa till 80. När ni är på flygplanet. Du måste ju ha sett Kiss utan smink 80. Ja, absolut. Mer utan än med. Du har aldrig berättat hur känslan var för det. Oj då. Att de var utan smink. Alltså, kände du det exklusiv när du fick se dem utan smink? Nej, jag skulle säga så här. Har du sett tv-serien Severance? Nej. Vet du vad den går ut på? Man kan säga så här att väldigt, väldigt korta drag. Det är en tv-serie som handlar om ett väldigt konstigt företag där de anställda har ett implantat som gör att när de är på jobbet så har de sin identitet där, en så kallad INI. Och när de inte är där så har de sitt privata minne för sig själv. Det är lite grann som, vad det heter som är på Samsung-telefonerna. Ninox eller vad det nu heter. Det vill säga att de där två har inte med varandra att göra. En liten parallell. I alla fall, tillbaka till din fråga. För du har aldrig nämnt det här någonstans. Nej, det mest fantastiska måste jag ändå säga, det var ju telefonsamtalet med Gene Simmons eller Mr. Van Helsing. Jag kommer till ditt svar. Sen kom vi till hotellet, Strandhotell. Och så ser man Paul Stanley i sin liksom privata utstyrsel. Alltså så här ser Paul Stanley ut
privat när han är Paul Stanley. Ja. Och då var det så här, jaha, är det så det är? Ja, absolut. Så att det vart ju liksom en sån här wow-grej. Men samtidigt så måste du separera scenpersonan med personan på, vad ska man säga, hotellet, flygplats och så vidare. Och det var ju så det vart. Men om Och, du tänker och det är... Tänk under 70-talet när det var alla ville ha bilder på Kiss utan smink. Här står de framför dig. Jag skulle ha kissat på mig om jag hade stått där. Men det vart liksom, det vart på något vis, hur ska jag säga, att träffa dem, det här är så absurt och så realistiskt, men det var liksom som ett jobb på något vis. Mitt jobb var att träffa Kiss i egenskap utav fanklubbspresident. Anders Tegnes uppdrag var att träffa Kiss i egenskap av biträdande fanklubbspresident, whatever. Och då går man liksom in i det där. Det var ju jobbigare för den tjejen som bakom scenen 1980, när vi fick upp alla fansen på scenen. Och då kände jag... länge på Paul. Ja. Och jag kände ju då kände jag på riktigt det här. Wow, what the fuck? Alltså den känslan, den här som du efterlyser. Ja. Och hon kunde ju inte hantera det. Hon visste, hennes hjärna och hennes kropp visste inte vad de skulle göra för någonting. Nej, men då var de ju sminkade. Ja. Men alltså jag är ute efter din känsla. Sprang du och flashade sen bland dina polare så jag har sett Kiss utan smink och så. Det skulle jag ha gjort direkt, garanterat. Men det som fortfarande var, det var ju att de själva liksom hade taggat ner. De var otroligt lugna och fina som människor, liksom som vem som helst. Det var ju det som var själva... Men myten var ju att vi inte fick se dem utan smink och här står de framför dig utan smink helt plötsligt. Och du reagerar inte typ. Det är han hade hybris. Men om vi vänder ut och in på den här historien och så går vi till 1976 i Göteborg. Då har Expressens fotograf legat i buskarna vid Torslanda, för det var ju det som var vad fan heter det? Flygplatsen på den tiden. Då hade de legat i buskarna med ett sånt långt teleobjektiv. De fotade även dem på en presskonferens utan smink i Göteborg 76. Fast det var inte de bilderna man använde. I alla fall. Sen fick personer runt Kiss reda på att det var en tidning som hade chefat utan smink. Och då fick de den här enorma idén. Skicka ut alla som finns i Kiss-crewet med svenska kontanter. Köp upp alla dagstidningar. Ända tills de insåg det var ju hundratusentals tidningar. Så mycket pengar hade de ju inte. Och jag skulle ju så gärna vilja ha vetat då vad liksom i det här rummet när de satt och fick alla buntar med svenska pengar. Hur man resonerade precis just då. Hur många tidningar tror man att det fanns? Ja, det finns så mycket. Det var ju Sverige, det var inte så stort. Men hade jag gått till mig själv, alltså det hade varit rena julafton och fått sett Kiss utan smink 80. Jo, men jag tror Bernt försöker säga, men som tar väldigt lång tid. Det är att han försöker säga att han går in i sin arbetsroll och han arbetar då. Då har han inte tid att tänka på sin fanbase och allt det här att han älskar Kiss. Du går in i en arbetsroll. För det gör jag när jag har träffat de här. Jag jobbar, jag är i min arbetsroll. Jag har inte tid att ha hybris eller något sånt här. För annars får Bernt väldigt lätt hybris. Ja. För både Magnus och Jenny tyckte att det var en skitbra fråga. Ja, det är en fråga, men jag misstänker att han har gått in i sin arbetsroll. För det har jag gjort med Bruce och allihopa. Och den enda gången jag inte har gjort det med Gene, det var ju då i Volten. Då var jag en fanboy. Ja, men och var jätteglad. Hur gammal var du 80? 18, nästan 19. Då borde du ha haft hybris. Jag tror han tänkte för mycket på fanklubben och då försvinner den där
grejer. Jag kan tänka mig att hybrisen kom mer sen han åkte till Göteborg och fick för sig att ha gropisarna på sitt rum, 50 stycken. Då var det hybris. Där har det spårat ur totalt helt plötsligt. Ja, men för då ska han göra alla till lags. Ja, men då är min fråga, när du hade de där 50 personerna på hotellrummet, flashade inte då att jag träffade Kiss utan smink? Nej, absolut inte. Det tror jag inte jag riktigt på. Nej, jag tror inte heller på det. Men det är sant. Det var ju tjejer där, Bernt. Du är man, du ville ju visa lite att jag har träffat coola Det får inte plats 50 tjejer i en dubbelsäng, Marco. Inse det. Hur ska man lägga dem? På hög. Ja, men nu hoppar vi. Johan, kom tillbaka. Det är dags för låtarna. Var det pausunderhållningen? Jag har hämtat en dricka, så nu fortsätter vi. Jag var tvungen att ställa frågan eftersom jag aldrig fått svar på det. Jag funderar på det här ganska länge faktiskt. Nu kom det en liten fråga här på tråden som jag tycker är rolig. Billy Box, va? Frågetecken. Ja, för Magnus skriver svaret var också intressant. Va? Ja. Det är många, det var väldigt långt så. Men nu hoppar vi till plattan. Nu är det över 60 pers. Det har varit mellan... Jag har inte ens börjat egentligen. Nu kommer plattan. Nu har vi äntligen... Marco, får jag eftersom Roger drog igång här. Jag var nämligen tvungen att tänka efter lite grann. När har jag känt hybris sist? Och då räknar jag inte med Trollhättan. Det var ju förra veckan, okej. Ja, precis. Ja, men det kan jag berätta. Ja. Och jag hoppas att han lyssnar nu. Väldigt kort. Ja, jag lyssnar. Ja, jag hoppas Ken Sharp lyssnar också. Och för det var hans ljud. För det var nämligen när jag fick i uppgift att skriva om 1980-turnén. Ja. Och då skulle jag bli intervjuad av någon på... Jag kunde inte ha sagt att det finns på en podd, Bernt. Och man kan lyssna på podden om man vill höra hela historien. Säg bara att det är Ken Sharp du fick hybris av, så går vi vidare här. Ja. Och det fick jag. Därför att han är the shit. Liksom. Han är en författare, en Kiss-författare som jag beundrar jättemycket. Och jag beundrar er också, Alex och Carl och Johan Kihlberg och alla andra som har skrivit böcker. Jag får hybris på er också. Och vem fan är Nick Seymour? Kan vi någonsin få reda på vem det är? Ja, det är en spökskrivare. Johan Falk var inblandad i det där projektet. Ja. De hade köpt... Du, Johan? Ja, Johan, visste inte du det? Melody Line hade köpt in ett manus på engelska som Johan och de översatte. Vad hette Johans kompis där? Rickard Göransson. Ja, Rickard Göransson. Just det. Är det de två som var Nick Seymour alltså? Nej, nu vill jag bara säga ett tyst ord här till allihopa här nu. Nu ska vi alla säga det här som jag säger här nu. Eller lyssna till det och välkomna en väldigt viktig person. Jan Dr. Love Westberg har kommit in i programmet. Så välkommen Dr. Love. Ja, det förstår du om du ser vad hade varit i Trollhättan. Men vi ska ju prata om Trollhättan i slutet. Han hade den grymmaste patchen här. Jaha. Jag vill ha en sån. Det stod Dr. Love på den. Och där kan man snacka om hybris. Vi ska ju prata om Trollhättan i slutet, men jag var ju inte där. Men det som stod ut för den här killen i Paul Stanley kostym som liksom fetrocka på scen. Vilken kille. Jag vet inte vem det var, men det såg grymt ut. Ja. By the way. Nu skriver Jan här. Fy fan för mig. Alltså. Jag bjuder på det. Marco. Far och son. Far intervjuade Gene för Aftonbladet Hårdrock 1980 i Stockholm. Häftigt. Titta Bernt. Vi har en podd med den där far och son att göra. De har massvis med hemligheter. Vad har de i sin kista? Men nu går vi över till analysen. Asylum. Ja, Asylum. Äntligen ska vi öppna skivan. Vi vänder på det och vi tittar på den, luktar på vinylen och sätter på första spåret. Vad får vi höra? King of Mountain. Trummor. Mycket trummor. Japp. Vad gillade ni den? Fantastisk. Det är så mycket trummor. Det kan inte bli för mycket trummor. Ja, låten är ju exemplarisk tycker jag. Ja, håller med.
Den lyfter ju... Titta, armen får inte plats i min bild här ens en gång, hur mycket den lyfter skivan. För jag kommer ihåg... För den hade ju ingenting med omslaget att göra, för den var så jävla bra, den låten. Ja. Så där fick jag en höjd. Och då blir ju fallet för min del väldigt stort, men det tar vi sen när nästa låt kommer. Men den här är en bra låt. Ja. De här trummorna som är under den här tiden är väldigt, väldigt, jag vet inte om jag ska säga inne, men Eric Carr är inte ensam om det. Det finns en svensk trummis som heter Åke Eriksson. Som spelar med Attack, va? Ja, Bedlam. Annat, ja. Bedlam också. Ja. Vem hade gjort Bedlam-loggan? Det har ni alla sett. Han gör reklam överallt för den. Johan. Nej, vänta. Nej, Jörgen Holmstedt. Vänta, kan jag få tänka? Ja, men du är för långsam idag, Bernt. Det var inte så där långsam i Trollhättan. Fan vad brevbärare Jörgen Holmstedt har gjort loggan. Jag trodde han var journalist. Nej, men då tror jag att han var absolut brevbärare. Jag var också brevbärare då. Aha. Vi har alla varit brevbärare. Inte Anders jag. Tegner har inte varit brevbärare, Nej. men han har varit. Men håll det till King of the Mountain. Ja, nej, men det jag skulle säga, det var att det här feta trumljudet som det går igen. Det är inte bara Eric Carr, men det är ett fantastiskt jävla trumljud. Ja. Och den låten kan jag lyssna på. Jag har 4 låtar på den här plattan som jag lyssnar på jämt. Och det här är den första. Och den kan man gå tillbaka till. Och så kan man göra så... Det början är ju så himla bra redan. Jag kan nästan sträcka mig så långt som King of the Mountain är nog den bästa låt Kiss gjorde som osminkade. Oj! Ja. Nu är vi... Ja, men den tillhör ju de bättre. Jag säger vad jag tycker. Jag tycker att King of the Mountain är en grym öppning på skivan. Jag tycker att det är lite för mycket Desmond Child lyrics, alltså texter i den. All the king's horses, all the king's men. Det känns inte som någon Paul Stanley lyrics. Det är väl den enda minus jag har på den här låten, att hans flamboyant lyrics kom in lite för mycket. Men en jättefin låt och en bra öppning. Och sen gillar jag verkligen att Eric Carr får utrymmet här i början med den här trumgrejen. Och han är ju väldigt närvarande genom hela låten. Alltså han verkligen anstränger sig för att hitta häftiga trumkomp genom hela låten. Och Paul Stanley sjunger som en gud, så att det här är ju 5 av 5 om man ska ranka det. Jättebra öppningslåt. Precis som de hade på skivan innan. Ja. Och skivan innan det. Och skivan innan det. De har alltid haft bra öppningslåtar på 80-talet. Ja. Jag räknar ju inte Unmasked och The Elder då kanske. Men efter det är det grymt hela vägen. Helt rätt. Johan och Roger. Ja, Roger har ju berättat. Han tycker det här är bästa. Johan då, vad tycker du om King of the Mountain? Kunglåt. Det är väl lite grann Paul Stanley. Vi mot dem. Precis som I Had Enough på Animalize. Han fortsätter att men det är vi Kiss-fans mot världen. Ja, men det är väl rätt så typiskt Paul egentligen, allt det här att man ska kämpa. Ja, men absolut. Nej, men en jävligt bra låt och stark låt. En text som berör. Så, top notch. Ja. Jaha, ska vi ta nästa då? Nu är låten slut och så kommer vi det till den här Any Way You Slice It. Får jag börja på Any Way You Slice It? Ja, det får du göra. Jag tycker att det är rätt intressant. Jag gillar ju att spela lite gitarr på fritiden. Och det här är en av de låtarna på Asylum som är roligast att spela. Och det vet jag inte om man tänker på om man inte spelar instrument. Men riffet i den här låten är väldigt likt till exempel All American Man. Det är samma grejer du trycker ner på den här som All American Man. Visst är det en av det så här? Det är en av ju slice. Sen är den ju väldigt hetsig och aggressiv.
Men jag tycker, jag älskar hur Gene Simmons sjunger på Asylum. Ja. Han är fortfarande den här lite cookie monster, lite grym, lite elak. Som han var på Lick It Up. Och även på Animalize. Tyvärr på Animalize han har ju för dåliga låtar. Men på han påminner om Lick It Up Gene. Det tycker jag han har många bra låtar också. Och det här är också en låt som den rockar ju fett. Så jag skulle ge den här, om man skulle ranka den här, är top notch som någon sa. 4 eller 5 av 5. Jättebra driv. Och cool sång från Gene. Och jag gillar också liksom det man kallar, på svenska säger man stick. Och jag tror på engelska kanske man kallar det bridge. Du vet, efter 3/4 gör man någonting annorlunda. Ja. Och det tycker jag är en häftig grej de stoppar in där. Och är det den här låten de slutar med en blues? Det kommer jag inte ihåg. Eller jag blandar ihop dem lite. Ja, i alla fall. Jättebra låt. Det finns några roliga saker med den här låten. Det är att när de kör en repetition 94 i Chile för att repetera för Sydamerika-turnén 94. Då kör de den här på repetitionen där. Live. Okay. Jaha. Hur kom det sig? Ingen aning. Det har jag helt missat, för jag vet de körde mycket. De körde Wild Thing körde de på de där repetitionerna i Sydamerika. Ja, det var en jävla massa låtar, men Anyway Nice var med där också. Körde de Hey Joe med Jimi Hendrix. Ja. Men jag kommer inte ihåg att de körde den där, det måste jag kolla. Vill du höra hur den slutar här nu då? Ja. Det här det är så skönt. Jag älskar en genomtänkt avslutning på en låt. Och här har det. Så bra. 4 av 5. Ja, det har du rätt i, att det är en riktig avslutning där. Ja. Det har inte jag tänkt på för. Den här skrevs ju 83. Den skrevs 83. Det var ju Gene och Howard Rice som skrev den här tillsammans. Ni vet hur han träffade Howard Rice, va? Ja, för han bodde ju med Diana Ross och Howard Rice bodde på andra sidan gatan. Ja, det var det. Ja. Vad världen är lucky coincidence. Vad världen, det är så här sjukt egentligen, vissa grejer. Så. Hur fan vet du det förresten? Jag? Ja. Ja, men jag vet det mesta, vet du. Ja, du kunde ju inte tatuera den på question eller quiz. Ja, men vad fan, det är ju helt sjukt att kunna det. Det är bara du som kan sånt. Vad tycker ni andra? Jag själv, om man säger vi var på topp på 5, så hamnar vi på en 3 här nu. Jag tycker inte det här är dåligt, det kan jag inte säga. Det är helt okej. Men då får du leva. Då får man leva med det. Ja. Alltså. Du får överleva utan att vi kommer att jaga det. Det är det jag menar. Jaha, det var det. Minst en 3. Ja, så är det så illa. Jag får inte säga något negativt här. Inte om den här låten. Nej, inte den här låten. Okej, ja. Men det är väl en typisk in-låt? Ja, det är det. Alltså, om Marco, om jag bara får interjecta lite grann. Ja. Det känns som, jag är ju en fan av Fits Like a Glove. Det här känns som en uppföljning av Fits Like a Glove lite grann. Ja. Men aggressiv in-låt med cool sång. Är det inte lite halvlikt? Fits Like a Glove har jag inga problem med. Ja, bra. Men det kanske har att göra med det att jag har svårt att se förbi det där yttre som fanns där. Ja, du får glömma bort hur de såg ut och skivans omslag och allting. Lyssna! Du vet, det där satte djupa spår 85 det där. Och gula dräkter. Fy fasgott. Johan Wallin och Bernt, har ni någonting om Any Way You Slice It? Du har inget ljud, Bernt. You're muted. Det är för att ni inte ska höra när jag hostar. Jaha, okej. Det är för att jag är en sån fin och trevlig människa. Ja, du behöver inte förklara. Prata istället. Jag ska säga så här, jag har någonting att säga om den, och det är att jag har ingenting att säga om den. För att det enda jag tänker på när jag hör Any Way You Slice It, alltså titeln, så tänker jag på den här covern som ligger på, fan är det för skiva? Any way you want it, that's the way you like it. Alive 2. Tack, det var det jag var ute efter. efter. Den där gamla hitten. Jaha, och det är bara för att... Ja, tack, för att det är att de två titlarna påminner om varandra. Så jag tänker, det är ju fel titel.
fel låt till den. Jaha, du kan inte se utanför box. Jag trodde nämligen att kyrkovalet var inblandat i den här låten också. Men det var det inte, som tur var. Vi ska nog ta och prata. Det finns en låt som har kyrkliga förtecken. Vi kommer till den. Ja, vi kommer. Nu sitter ni där och tänker, vilken då? Nej, jag vet vilka jag misstänker att det är. Okej. Roger och Johan, vad tycker ni? Har ni någonting att säga eller ska vi ta nästa låt? Om Anna Way Slice It? Ja. Det har jag ju redan sagt ju. Ja, du har väl hyllat, du hyllade jeans. Jag gillar ju den så att... Det är klart, den är bra. Men Johan har vet inte om han har sagt något. Nej, jag gillar den. Okay. Absolut, top notch. Magnus Reuterdahl säger Anyway You Slice It är bra men är inte fantastisk. Nej, men det är ju bra. Det är ju uptempo. Jag tycker den funkar som låt nummer 2. Ibland brukar jag fundera på en låt som kommer senare. All Night, som jag tycker är den som är mest lik Lick It Up och Heavens on Fire, som en sån här enkel allsångslåt. Den skulle jag lägga tidigare på skivan, tycker jag. Sen tycker Billy Box där att Anyway You Slice It börjar bra men är sämre i refrängen. Nej. Man kan ju säga att Gene Simmons verkar ju hitta sån här uppslagsverk där man tittar på ordspråk på den här skivan. Secretly Cruel, Anyway You Slice It. Jag som engelsk lärare kan ju säga att han har ju suttit och slagit upp sådana här ordspråk och det här låter coolt. Och så har han använt dem och det blir lite tråkigt. Aha, det har inte jag tänkt på. Nej, men nu kan du tänka på det, för så är det. Ja, då går vi på nästa video som vart en låt som vart video. Who Wants to be Lonely? Jag. Jaha, Bernt. Jaha, förlåt. Jag trodde det var en fråga. Jag. Ja, så du vill vara ensam. Börja, det här är en Bernt. låt för dig då, Bernt. Ja, då börjar vi med dig. Nej, men jag sitter ju här tillsammans med er i min ensamhet. Och det är ju ganska fint att jag får välja vilka som jag vill vara med. Och jag har nog valt er. Eller har ni valt mig? Ja, det är nog både och. Så det var jag att säga om den. Okay. Men förlåt, du ställde en fråga om plattan, alltså. Om låten. Ja, om låten. Ja, men det var en annan sak. Vad du gillar låten? Det var ju en annan sak. Nej, men så här är det. Det finns, som jag sa tidigare, det finns 4 låtar på den här plattan som jag tycker är underbara. Det är för att när man så att säga drar igång dem så hamnar man lite mood. Lite grann som du nämnde All Night, så är det här en av dem som sätter mig i ett särskilt mod. Så jag är väldigt, väldigt förtjust i den här. När lyssnade du på den här då? Nyss, inte nyss, 2 timmar sedan. Okej. Vänta. Blir du inte 2,5 ledsen då när du lyssnar på den här? Nej. Känner du ensam? Jag tänkte ju på din singelliv där, det var det jag tänkte. Ja, men det är väl samma sak med dig. Ja, men jag är inte ledsen, jag är glad. Är du ledsen? Ja, du ibland, fejkar Marco. Jag fejkar. Marco, jag ser att du är lite ledsen. Ja. Nej, jag är inte ledsen. Du lite... Nu byter vi inte ledsen. Nu går vi till Roger och Johan. Fan är det? De kommer ställa samma fråga, tror jag. Nej, det är det. Har ni någonting mer att säga om Who Wants to be Lonely? Roger är väldigt i extas, kan jag tänka. Han mutar sin mix så ingen hör vad han säger. Det var ju fint, men... Varför gör ni det? Ja, men vi vill inte störa. Sorry. Ja, är det någon ny trend det här? Muta mick. Nej, jag råkar nog göra misstag. Who Wants to be Lonely? Jag gillar ju den videon jäkligt mycket och jag gillar låten också. Så att jag har inte så mycket att tillägga egentligen på den faktiskt. Du gillar när Paul är i badhus och sånt här? Egentligen inte. Lite småhårig. Och... Jag förstår inte konceptet på den där videon. Det är det. Han är en ensam man i ett badhus. Ja, men varför avslutar han videon med att gå in i duschen med 2 brudar och ser ut som en blöt hund? Ja, men då kan han tappa tvålen. Innan kunde han inte tappa tvålen. Ja, så det är för sig sant. Ja, så att det är därför. Ja, Johan, jag tycker låten är ju en bra låt. Ja. Jag gillar det här riffet. Alltså, det är ett häftigt riff som går igenom låten. Och sen sjunger Paul Stanley fantastiskt egentligen på hela skivan. Sen går han börjar ju lite med de här Crazy Nights-takterna i en del av de andra låtarna när han går liksom lite för långt.
det låter inte bra. Han vill visa att han kan grejer. Men den här låten tycker jag han håller sig på lagom nivå. Jättebra låt. Det är lite chockerande här att våra lyssnare och tittare tycker om den här låten. Nej, men det tycker inte jag är chockerande. Det är en bra låt. Jättefina stämmor, cool refräng. Och sen är det ju faktiskt ett budskap som alla kan hålla med om. Det är ju liksom så här en fråga som Who Wants to Be Lonely? Alla vet att det är no one. Nej, det är ingen som vill vara ensam i ett badhus. Så att jag tycker att det är en ganska fyndig titel faktiskt. Och en bra låt. Ja. Ska vi ta nästa eller vill Johan säga någonting? Sista ord? Nej, jag vill bara säga att det är en fantastisk låt. Ja, men fan, du hyllar ju varenda låt här hittills. Ja, men absolut. Nej, men Who Wants to Be Lonely. Ja, men det är en bra skiva för fan. Ja. Top notch. Det här var ett svårt program för ni är lite för lite upp i varv ni två. Ja. Upp i Norrland där. Du är lite för gammal kanske för den här skivan. Men ska vi sitta och ljuga då eller? Nej, ni ska inte sitta och ljuga. Ni får säga nu hoppar vi till nästa då. Marco, vet du vad? Jag har en fråga. För man har ju olika trialjer här nu. Det är djungeltema och det är ställa sig i duschar. Ja, det är ställa sig i duschar med dyra kläder och sånt där. Och den här är ju från 85 och så tar det kanske tid som man har kanske tänkt på vad ska vi ha för attribut med och sånt där. När såg ni sist en Kiss-låt med vattensäng? Med en vattensäng. Det här var ju tiden för vattensängar. Varför finns det inga låtar med Kiss och vattensängar? Funderade du på det seriöst alltså? Jag ser en som ser förvirrad ut, en som ser jätteglad ut. Jag ville bara att vi skulle bli förvirrade, Bernt. Nej, men jag undrar. För att Kiss har ju varit så här kanske 2 på bollen när det är det mesta. Ja, men det finns inga videos med vattensängar. Är det det som är fel? Bara en video som jag känner till och det är W.A.S.P. och det är Love Machine. Då har jag för mig att det kom upp armar och det är en vattensäng. Om jag minns rätt. Ja, jag tänker på att nu hör man ljudet av de här grejerna i amerikanska filmer när man inte får en reaktion. All night. Ja, det blev så här. Men du vet i filmen när man inte får en reaktion, vad heter de där små djuren som låter? Ja, okej. Ja, det är det nu. Ja, sånt, okay. Nu går vi på nästa låt. Näst sista låten på Asien. Trial by Fire. Nu är det Simmons. Jaha. Då får Roger börja när det blir så där. Joho! Varför blir det joho? Jag gillar den som fan. Trallvänlig. Trial by Fire. Den är skitbra den där låten. Jag är inte övertygad än. Fortsätt. Vad är det som är trallvänligt här? Ja, men jag gillar den låten. Det är någonting som hookar med i den. Okej. Jag tycker den passar in bra just här efter du har haft 2 kanonlåtar och så en liten mellanmjölkslåt för mig. Ingenting särskilt. Bruce Kulick tror jag skrev riffet till den här. Men precis. Den funkar ja. Liksom. Det är liksom lite AC/DC-feel nästan. Väldigt simpel. Det var jag hade skrivit också på den att det var lite AC/DC-feeling. Ja. Att den var simpel och den var tilltalande. Men ändå tillräckligt mycket Kiss för att det ska bli bra. Så att det är en okej låt. Sen får vi kolla på, om man kollar på texten så är det ju klassiskt Gene skräp. Men jag är ingen textkille så att jag lyssnar mest. Får jag någon feeling. Och jag tycker att den här funkar bra som en bridge till nästa låt. Så att jag tycker den funkar där den sitter på skivan. Nej, den här Trial by Fire, nej, den har jag svårt för. Vad hette den original då? Va? Vad hette den original? Ja, det har jag ingen aning. Live Fast Die Young. Ja, just ja. Det stämmer. Jag tycker Trial by Fire var bättre faktiskt. Ja, jag håller med. Nej, men den låten... Men återigen har jag kollat upp sådana här ordspråk. Trial by Fire, den tar vi. Ja, men jag tycker inte det ger mig någonting. Nej, den är lite...
Jag håller med. Den är lite mellan. Men jag tycker ändå jag gillar den. Just den där placeringen efter 2 bra öppningsspår. Men jag minns 85 när jag satt med hörlurar så jag trallat till den här i alla fall. Ja, sen har jag mognat till lite sen dess. Så det... Ja, du menar att jag är kvar 85 fortfarande? Jag tror till skillnad från oss andra, okej. Tack för den. Jag tror att du är kvar i 85. Nej, men jag menar inte... Jag jämför Kiss-låtar. Alltså jag tycker inte Simmons är bra på den där. Har någon annan något att till? Bernt, du har stängt av micken igen. Vad är det så svårt att komma ihåg det där nu? Nej, men det är jättelätt att trycka på att man ska stänga av ljudet. Ja. Jo, jag vill ju ge bonuspoäng till alla låtar där Bruce Kulick får vara med. Ja. Vad fan är det som låter nu? Det Ja, var motocross som åkte utanför. Ja, det var Bernts lokala drogsäljare som åkte förbi där. Det var hans... Gå och hämta din drop-off där. Det var hans ljud på hans bil där istället för glassbilen på Dinkeliding. Nej, men det är flera låtar som Bruce Kulick faktiskt har fått vara med och pilla i. Ja. Och jag tycker att det är väldigt generöst. Med tanke Ja, men på att vara med Gene och pilla, det är jätteenkelt för han tycker om att bjuda in folk. Ja, för att han behöver hjälp. Med ordspråken? Ja, med lite riff och sånt. Han har en idé, man kanske inte får ur sig den alltid och behöver hjälp att få inputsa sina idéer. Så att han har ju själv sagt, jag får mig att vara på någon volt, för jag tittade på många av de här volten som folk spelar. Det var någon som frågade hur du gör och då tycker han att han tycker om att skriva med andra och komplettera och han tycker att det blir bättre på så sätt. Om det. Jaha, ska vi gå till sista rökan? Nej, men Johan har ju inte svarat. Ja, Johan. Sluta texta. Kolla på... Nu är han på Tinder igen. Ja. Lägg bort Tinder. Ja. Vad var frågan? Fire. Det var inte bra, Johan. Nej. Det är Trial by Fire. Ja. Gene Simmons. Ja, men den är bra. Titta, han hyllar ju bara alltihopa. Ja, men han gillar skivan. Ja, det är bra. Du köpte t-shirten, du köpte skivan och alltihopa. Ja, absolut. Han köpte konceptet. Herre, okej. Ja, då så. Ja. Då går vi till en... Nu vill jag börja, för nu har jag lite positiva vibbar. Nej, men det får du inte. Fy fan, ska du ha positiva? Ja. Det är om Alive som... Vi har ju gjort en omröstning. Ja. Och den var inte poppis. Jag tycker det är någon fart i den låten. Jag gillar refrängen på den där. Sen kan jag tycka att vägen till refrängen kan vara lite knögglig och bumpig och sånt här. Och man kan falla av cykeln och missa hela grejen. Men själva refrängen tycker jag är bra. Så att och när jag skulle lägga in låtar i Johan Wallins sommarprat. Ja. Då var den här rätt så självklar tyckte jag. För jag tyckte den stämde in på Johan Wallin. Det var ett fint sommarprat av Johan Wallin måste jag säga. Och så tyckte jag att den här stämde in 100% i Johan Wallins. Att jag lever, I'm alive. Jag tyckte det var så himla bra. Så det var tillägnat dig Johan. Tack. Men när du pratar om sommarprat måste man ju nämna den där killen som var med i... som är Reggae Kiss. Den killen kunde ju verkligen formulera sig och uttrycka sig. Det tycker jag var en kanonpodd måste jag säga. Jag tycker att den skulle ha behövt 1000 till views för att den är riktigt Men det är många som har lyssnat på. Du får räkna med att på YouTube så ser du på de här sommarpraten så är det ungefär du tar 3 gånger det du ser på YouTube så tar du på så att du vet Marco, jag gjorde det här 10 år innan du började så jag vet. Ja, så att det är bra. Du var tvungen att säga så. Jag måste sprätta det lite. Men då... Får jag ta över I'm Alive? Ja, ta över. Nu blev Bernt arg på mig, förlåt. Nej, det är inte. Nej, det är inte det. Utan jag har en fråga till dig. Nej. Bara det är inte 5 meter lång fråga nu. Ja, men låt han ställa en fråga. Marco. Han är ju den delen här. Det är viktigt att han får uttrycka sig. Här sitter du.
och pratar med oss och är lojal med oss. Ja. Och så upptäckte jag att du är lite så här 50-kolonnare också. Okej. Du har någonting annat för dig imorgon 6:00 på kvällen i ett annat land som handlar om samma sak. Men var det bara det Och du då- skulle göra här? Ja, och då undrar jag... Han är ingen Nej, quizliv. men för han har en fråga här nu, Bernt. Nej, han har ingen Ja. fråga. Avbryt inte honom. Ja. Vad tänker ni ta upp där? Ja, det blir spännande. Den som loggar in imorgon Ja, 6:00 får se. på Kiss Då är det FAQ. Asylum med amerikanare och det kan bli annorlunda. Jag tycker det är väldigt spännande att prata med svenskar först och sen med amerikaner. Jag vill ju alltid träna på min engelska. Det är ju egentligen därför jag startade den där Kiss FAQ för att få träna. Men det blir spännande. Det blir ju en kontrast. De kan ha en helt annan bild. Sen har jag ju sett att du har börjat använda våra kontraster. Och så säger men svenskarna tyckte så. Och då tycker jag så här, shit, nu blottar han ut oss här igen. Ja, men Marco, nej, det är inte så. Alltså, jag vill ju ge er lite så här gratis reklam. Men jag tycker det är så jag tänker, för jag tycker att den här podden är så himla bra. Ja, men jag tycker det är Jag hoppas ju positivt. att även om man inte pratar svenska kan man gå in och lyssna på den. Ja, Vi gör sådana kanonavsnitt här så att oj, om amerikanerna fattar. men jag brukar skriva ibland på eran podd. Ja, det är jättekul. Jag brukar ju skicka ett litet, när vi kör brukar jag skicka ett litet till våran grupp. Ja. Och så är det kul när det hänger på. Det är mest Bernt och Marco. Ja. Johan och Roger verkar vara ganska... Ja, de har inte varit med. De där. är ganska Nej. nollställda. Nej, det är det inte. Det brukar vara typ fotboll och såna här grejer vid den tiden. Fotboll? Vem fan bryr sig om fotboll? Nu hoppar vi till I'm Alive här. Ja, Och vi tar bara säga att jag har fått medhåll utav Edvin Lindberg. Okej. I'm Alive är grym. Ja, men Jag då tycker kan inte det. Jag tycker inte det. Jag Ja, tycker... Han skrev den är Roger. grym. Ja, Kör. jag ska köra. Det här är nästan den svagaste kortet på skivan. Oj. I agree. Vad tyst Oj. han blev, Marco. Ja, men jag håller med. Ja. Hur kan det Men vara det förklara svagaste varför då. kortet? Vad är ditt... Nu varför får tycker du det? förklara. Ja, alltså. Det här känns inte som en Paul Stanley-låt överhuvudtaget. Han har ju skrivit den. Ja, jag vet att han har skrivit den, men det känns inte som det finns något hjärta i den här låten från honom. Okej. Om man jämför med de andra låtarna på plattan. Mm. Jag tycker det här är en av de... Ja, jag tror att det här är nog den sämsta på skivan faktiskt. Om jag Det här är ju Bernts temalåt till och med. Om man säger så här då, Roger, det är ett skönt budskap i låten, det kan jag säga. Jag gillar texten, men för mig är det alltid musiken som går före texten. Ja, Och precis. jag tycker att riffet känns ansträngt, hetsigt. Jag tycker att Paul Stanleys sång känns hetsig och ansträngd. Han försöker jobba på, Ja. men det funkar inte riktigt. Nej, Så jag jag håller skulle med. hålla med dig där, Roger, att det här är en av de 2 sämsta låtarna på skivan. Ja, jag har en annan också som inte... Jag har en till också. Jag har 2 som sticker ut. Jag har 2 också. Tänk om det är samma, vi får se sen. Ja. Jaha. Ja. Det är vi Jag vet musiker inte vad här jag som... ska säga. Det var det värsta. Bernt och Johan, har ni någonting? Ska ni också spika igen den här låten? Han mutar först. Den är bra. Bra, Johan Wallin sa att den var bra. Och Varför? Alltså, jag har ingen uppfattning om den här låten alls. Jag kan säga det. Det är liksom bara, ja. men det här Det är skulle väl vi kunna haft som temalåt på Pulsen när Bernt kommer. Mm. I'm Alive. Det här är ju en hybrislåt. Mm. Ja. Nej, men Desmond Child har varit med och skrivit det. Bruce Kulick Ja. har varit med och skrivit det. Ja. Då kan den inte Ja. vara dålig. Men Nej, det är den det är- jag säger. Texten är ganska bra, men låten Ja. är fan inget bra. Nej, jag tycker inte heller det. Det är som du säger, den är skitstressad och Ja. Paul klarar inte av det Refrängen. riktigt. Jobbig. Det känns Det är så här ansträngt. egoboost. Ja, jag gillar den inte. Ja, vi lägger ner gubben. Den är inte usel, men den är ju Nej, nu lägger i jag ner jämförelse den. med Tears of Falling, Anyway You Slice It och den typen av låtar. Betydligt Jag sämre. vänder på skivan. Nu vänder vi Ja, på skivan. vänd på skiten. Och då kommer... Och då är det viktigt första låten, vad är det då? Love's a deadly weapon. Ja, Love's a Deadly Weapon. Är det en bra låt?
den här härstammar ju redan från slutet av 80-talet. Den skulle ju gå in på 81. Slutet på 80-talet, menar 70-talet eller? För det här är 85, det är inte slut. Nej, men den kommer ju från det äldre perioden. Ja, början på 80-talet. Ja, förlåt. Ja, jag tänkte så inte förvirra lyssnarna. Nej. Så att den var väl med i Creatures-boxen tror jag också. Ja, var det? Deadly Weapons är ju med där. Ja, men den här baseras ju på den. Ja, och egentligen har han ju bara tagit titeln tycker jag. Ja, men det är ju samma låtskrivare. Ja, men de är ju inte lika. Deadly Weapons och Loves of Deadly Weapons är ju... Nej, men men refrängerna är ju ungefär likadana. Okej. Fast den här går lite fortare än den andra. Lite! Ganska mycket. Ja. Magnus tycker att det är någonting bra med den här. Vilken Magnus? Magnus Reuterdahl. Ja. Den Det hör har att säga Reutersvärd i alla fall. Det är bra. Ja, det är tack vare dig det. Ja, Har en snygg skitighet. Den är skitig. Ja, men det tycker jag är en bra poäng av den Magnus. Ja. Ja, han är en väldigt klok man. Men det här är inte en av mina 2. Nej, det är inte en av mina 2 dåliga låtar. Jag tycker den här är rätt bra. Jag gillar Jeans... Men du sa att den här är rätt så bra. Ja. Vad är det den slår I'm Alive? Snackar vi nu Loves a Deadly Weapon? Ja. Varför slår den I'm Alive? Bättre riff. Bättre main riff. Bättre breakdown. Alltså sticket är coolt. Det här när du 2/3 i låten har en del som ska låta annorlunda. Det är coolt. Gene Simmons låter arg, förbannad, aggressiv. Jaha. Jag gillar den arge Gene. Det känns som en bastard child till Fits Like a Glove och den typen av låtar. Om man gillar den typen av Gene när han låter arg. Glöm nu bort att Gene såg ut som en kärring. Ja, han såg ut som en kärring. Men du får ju tänka att han är i smink. Du får ju tänka han i Creatures-kostymen. Spelande den här låten. Då är det ju perfekt. Det är ju guld. Så jag skulle ge den här 4 av 5. Helt klart. Jättebra låt. Ja. Okej. Jag är chockad. Ja, men du förstår inte bättre. Nej, jag förstår. Fan vad han är på mig idag. Vad har jag gjort för ont idag? Ja. Kan vi ta i slutet av avsnittet? Nej, jag vet det för skott det där. Nej, jag har svårt att hålla med. För mig är det här en 2. Får tycka om man vill. Ja, det är en 2. Så jag respekterar att det är en 2. Ja, men jag skulle inte... jag skulle aldrig få en craving för den här låten. Ja, jag måste lyssna på den. Nej. Aldrig. Det finns inte på listan. Det här är inget som man skippar direkt, hoppar över. Jo, du kan sova. Så. En bit in på skivan. Ja, men Roger förstår, för han älskar allt Gene gör. Ja, men det är Paul och Gene har skrivit den här tillsammans med Rod Svensson och West Beach. Jag tror egentligen att Pauls bidrag är titeln. Ja. Nej, jag tycker sådär. Ja, det får man göra. Även om det är fel. Ja, pojkar. Nej tack. Det blir bra så. Oj. Han kör den här Stampes pappa, eller vad var det där, Bernt? Hur var det där? Precis. Han är tyst. Tysk, och Johan tycker att den är bra. Ja. Det är han. Jaha, den är bra. Okay. Vad gillar du med den då, Johan? Riffet. Ja, jag håller med. Texten. Ja, men bra låt. Absolut. Okej. Ja. Ja, men det är en aggressiv Gene-låt. Jag gillar det. Ja, men absolut. Jag har en fäbless för det. Det är bara så. Ja, det verkar så många. Killer, Fist Like a Glove. Och det är som du säger, Fist Like a Glove. Den påminner lite om det här. Ja, en aning faktiskt. Ja. Även om Fist Like a Glove har ännu coolare riff. Ja, ni som kan spela gitarr, det är ju jätteroligt att spela. Har ni två pratat ihop er på något sätt? Nej, men vi är på samma väg, vi är på samma våglängd. Vi är ju riktiga Kiss-fans. What the fuck?
Den var bra. För att ta en gammal. Den var bra. Den godtar jag. Ni är riktiga Kiss-fans. Det är bra. Bernt och jag har fått höra det så ofta. Så det kan bli utvisning på det där. Alltså. Ja, det kan det var... Bernt, det här Visst förstår Bernt att det är ett skämt? Det här är inte... Eller måste jag förklara det? Det blir inte lika roligt om man måste förklara sina skämt. Jaha, är det så det är inte Missionskyrkan det här, Bernt, nu, så att vi ska inte... Missionskyrkan och Svenska kyrkan är två olika saker. Men tack för att du lyfter det här med kyrkan. Men Bernt, det är en passning till att jag inte håller med om de som kallar er inte riktiga Kiss-fans. Det är det roliga. Men förklara ett skämt, det är ju aldrig bra. Men jag måste bli ledsen där, Bernt. Du ska inte vara så, men Bernt är lite känslig. Ja, jag vet ju det. Det är därför jag förklarar mitt skämt här nu, så han inte ska tro att jag tycker någonting annat. Så att inga mer skämt kommer här nu. För att vi ska aldrig ha kul med. Pratar vi om ironi nu? Är det det ja, ni försöker? Ja, Bernt. Bra. Nu är vi med samma. Nu kommer stora hitten då. Tears are falling. Oj, vilken låt! Då får Johan Wallin börja. Nu får han börja med kärleksförklaringen till Tears are falling. Oj. Bäst. Nej, det finns ingenting att förklara. Det är... Du menar att det är fulländat? Nej, det kan det ju inte vara. Ja, nej, han menar det. Ja. Nej, men jag är lite på samma sätt. Du har fått vattenskada i hjärnan, Johan. Fan, så att det där vattnet du gjorde inte bra. Vem har inte haft det? Vad fan. Har du fötterna i vatten där nu? Ja, jag tror att det är någonting skumt med Johan. Han har vatten i mancaven där eller något sånt där. Han har byggt en sida. Jag skulle säga att Tears are falling, för mig håller det här en väldigt hög position, eftersom det var första Kiss-videon jag såg i mitt liv. Och jag tyckte ju att de såg stencoola ut då, men jag var ju kanske, jag vet inte hur gammal jag var, 7-8 år. Ja, men det var på något sånt där hårdrocksprogram på SVT. Så jävligt coolt tyckte jag de såg ut. Och sen tyckte jag låten bra. Och så här i efterhand när man har blivit vuxen, så måste jag ändå säga att det är fascinerande hur bra han sjunger. Och sen tycker jag att budskapet är lite annorlunda för Kiss. Alltså det är ju lite sorglig låt egentligen. Det är inte så vanligt. Och det tycker jag är lite häftigt att han kan ha det som en lead-off-singel. Och sen förstås, Bruce Kulicks solo är ju kanske topp 5 av mina favoritsolon. Absolut nummer 1 när det gäller Bruce Kulicks solon. Sen vet jag att han blev coachad av Paul Stanley, men det gör ingenting. Och sen om du ser vem som har skrivit den här låten, så är det bara Paul Stanley. Och det är inte ofta han går all in på en låt helt själv. Nej. Jag tror det dröjde till, jag minns inte, men det var någon av de här sista skivorna när han skrev en låt helt själv igen. Så det här är ju helt Paul Stanley. Så tycker jag det är lite kul. Ni vet en sån här whammy bar, när man trycker på den och blir wow. Roger vet ju. Wow. Du vet den. Den kör han ju på rytmgitarr. Det är inte så vanligt heller. Nej. Utan han kör så här wow. Utan det är ju mer en sologrej. Så jag tycker det är lite roligt att han kör det. Så en spännande låt. Otrolig sång på den. Häftig text. Det här är ju liksom bland det bästa Kiss gjorde på 80-talet. Superbra. Ja. Jag kan ju fortsätta då. Enligt Paul så såg jag han Eurythmics på MTV. Den här Would I Lie to You. Det är bra. Och som han tyckte den påminde ganska mycket om Stevie Wonders låt Uptown, tror jag den hette. Eller Uptight. Uptown Girl. Nej, Uptight. Det är Billy Joel. Ja, Uptight. Och han snodde väl delar från Uptight och skapade den här låten. Och enligt Bruce var ju Paul så jävla exalterad över demon. Så han spelade upp demon över telefonen för Bruce tydligen. Ja, det stämmer. För att han var så jädrans exalterad. Och Bruce gillar den direkt. Ja, visst. Ja, det är ju många utav våra lyssnare och tittare som gillar den här. Det är en favorit låt, för många. Den som inte säger att det är en bra låt har ju inga öron. Jag har inga kommentarer här faktiskt. Ja, vad ska du hatar låten alltså, Marco. Marco hatar Kiss. Jag säger så här. Ja, vänta, får jag sticka in en sak innan du går. Live är den här skitdålig. Jag säger bara så här. 85 tyckte jag om den här låten jättemycket.
med tiden så har den fallit så här, och blivit grå aska, bladen ramlar av från den här rosen. Och sen vart jag lite exalterad när jag såg att de skulle spela en live. Och shit vad bra. Och då dog hela jävla rosen. Fy fan vilken tråkig låt live alltså. Ja, den är inte rolig alls. Och sen de här vindrutetorkarna som du hade i din plugg där. De kör han. Oj, vad jag irriterad. Jag bara garvade när jag såg de där vindrutetorkarna. Nej. Den är live är den skittråkig. Jättetråkig. Han står där och fjolkar. Den var helt Nej, men alltså på riktigt, gå och lyssna på Tokyo 95, Tears Are Falling Live. Ja, tycker du det är dåligt, då blir jag väldigt förvånad. Jag menar nu. Ja, men nu finns ju inget band. Ja, men när de spelade i Dalhalla. Okej. Då körde de väl inte den där ens? Nej, det var på... 2022 då? Ja, snurren innan. Jo, då körde de den. Ja. Men 2022 körde de. Ja, det kan ha varit då kanske. Ja. För jag tycker ju då att 85-86 lät den jävligt bra faktiskt när de körde den live då när skivan kom. Ja, men jag gillade det introt att de börjar med refrängen. Det är lite cool intro. Oh no, tears are falling. Och så får alla liksom fylla på. Och sen bara... Ja, den låter ju bra på den här bootleggen. Det är coolt. Alltså gillar man inte det, då fattar jag inte. Vad fan... Nej, men den låter ju bra på den här bootleggen som kom. Eller den här officiella. Då låter den bra. Ja, men den låter inte bra när den återkom till setlistan på äldre då. Så kan det vara. 22 var det ju katastrof. Ja, men då dödade den låten. Den var för seg. Mitt minne av den där låten är ju när de kör den på Hall in the Shade-turnén. Detroit. Ja. Någon av de kvällarna. Gå och kolla den. Då liksom, det är ju... Ja, men då rockar de ju fortfarande. Ja. Då rockar de ju fortfarande. Så kan det vara. Ja. Så det finns potential live, men det är inte säkert att de fick ut det på slutet som du menar, Marco. Så att den har fallit. Eller har bandet falnat? Det kan ju vara det också. Ja, det kan det ju också vara, förstås. För när Bruce kör den här live själv så låter det jävligt bra. Ja, då låter det faktiskt bättre. Det gjorde det på 2014, eller 2016 på Musikhuset där, när vi hade Kissing Time. Då låter det jättebra. Och samma när han spelade med han som är med i Pretty Maids, svenskan, vad heter han? Chris Laney. När Chris Laney sjöng för Bill O'Coin och det på Blue Moon Bar på Vasagatan heter det. Jag tror det. Där de spelade, eller Kungsgatan. Men du, snabb fråga Marco. Du är inte sugen på att inblanda i någon sån här konvent igen? Det kan vi ta på slutet. Här. Ja, vi tar det på slutet med Trollhättan och allt. Ja. Mycket i slutet. Vill Bernt säga någonting om te så får den, eller har du somnat nu? Han har bytt bakgrund. Ja, jag får göra det. Asylum. Precis. Ja. För det är ju det vi behöver. Vi behöver en sminkad Asylum. Och så behöver vi de här 3 hitsen som vi har pratat om. Och precis som ni andra har sagt om Daniels plugg som han gjorde. Han var den enda som hade kläder på sig, tror jag, på den pluggen. Vi andra var ju utan kläder. Du var ju naken. Ja, precis. I början på avsnittet i alla fall. Ja, någon ska vara det också. Ja, det var absolut. Nej, men så jag tycker att det här är ju en låt som får en att tänka att CD-singeln måste man ju ha. Och sen kanske man måste ha albumet. Och på den här tiden fanns det ingen Napster, det fanns liksom inget annat sätt att komma åt den här. Det var singlar, det var CD-singlar, det var radio. Herregud, vi har inte ens pratat om radiospelningarna från den här skivan. In på, vad hette det på den tiden? Var det Tracks det var då, eller? 85. Yes. Hur var det där egentligen? Har vi grävt i det? Nej, det har vi inte grävt i. Nej, och min sista fråga är... Det var mer vad du tyckte om skivan. Lever Kaj Kindvall fortfarande? Det är så mycket frågor som dyker upp. Han har en podd nu för tiden. Jaha, är den bra eller? Ja, den är bra podd om man gillar politik och lyssnar på en öppen debatt och en saklig debatt. Politik, är det ingen musik? Nej, det är politik. Nej, då går den bort. Nej, den är jättebra. Oj. Samhällsfrågor. Nej, så att jag tycker att det här är ju en av anledningarna till varför man köper singeln. Det här är en anledning till varför man tänker att ja, men om singeln är så här bra och jag har spelat sönder den,
hur bra är inte LPn då? Och så går man och köper den. Så där har ni mig. Men du köpte den här skivan fast du var där och mådde dåligt, så köpte du den här skivan. Måste jag vara extremt jätteärlig nu? Måste jag det? Ja, du köpte inte skivan när den kom. What the hell? Jag köpte dem i New York 1990. Ja, det var det jag misstänkte. Köpte dem i alla fall. Ja, han köpte dem i alla fall. Ja, då hoppar vi till nästa. Och det är ju en dänga som Roger kommer hylla brutalt här nu. Secretly Cruel. Du vill att jag ska börja? Ja, det är ju en Gene Simmons-låt. Ja, jag kan ju berätta Genes story varför han skrev den här låten. Aha. Det handlar ju om någon tjej som hade hela väggarna fulla med affischer på honom. Ja. Och tydligen så hade han träffat någon tjej som då hade massor med bilder. Så hade hon till och med en plansch i full size på Gene som hon hade satt upp på väggen längs sängen så hon skulle sova bredvid honom. Ja, men du Roger, det här känns, får jag bara säga en sak? Ja. Det är en klassisk Gene Simmons story. Han överdriver och hittar på. Ja, jag vet. Men okej, ja. Jag måste bara lägga in det. Ja, men det var hans story på den här låten. Ja, och det är någon som älskar mig och vill ligga med mig jämt. Ja. Ja. Men jag tycker det är en asbra låt faktiskt. Den är riktigt bra. Jag gillar den. Jag förstod det. Ja, alltså jag måste ju bara säga en sak om Secretly Cruel. Man brukar ju snacka om, det är så uttjatat att man har snackat om det i 10 år, men alla verkar ju gilla den här covern bättre av Secretly Cruel. Den har vi säkert hört. Det måste han ha hört. Det är någon typ som heter Double Vertigo eller Vertigo som gjorde en cover för det är fan 10 år sedan. Jaha. Där han använder ett 70-talsljud på Secretly Cruel. Och helt plötsligt låter det som någonting som skulle kunna vara med på Rock and Roll Over. Och det är faktiskt sant. Om du lyssnar på hur den är uppbyggd, den här låten, riffet, sången och allting. Det har lite emot Asylum. Jag tycker gitarrljudet är lite inte riktigt bra. Men jag tror om man heter Double Vertigo eller någonting sånt där. Det finns en jättebra cover som gjorde den jättelänge sedan. Men alla som pratar om Asylum-skivan, de måste som säga det. Ja, den är bra. Men den här covern är mycket bättre. Så att har ni möjlighet, om ni har missat den på något sätt, så gå och lyssna på den. Ja, den måste jag höra på. Den måste jag höra. Jag kommer inte ihåg exakt vad han hette, men för det har folk tjatat om i 10 år. Men han gör ju om allting. Han spelar alla instrumenten här. Ja, men då kan man ju bara söka på jag vet inte om det heter Vertigo eller Double Vertigo eller någonting sånt. Det måste vara cover kanske. Men i alla fall. Där låter den ju verkligen som en 70-talsklassiker, Kiss. Och det hade inte jag tänkt på förrän jag hörde den där för en 10-15 år sedan. Och då växte den här låten för mig. Så jag tycker att den är en jättefin Gene Simmons låt. En 4 av 5 i alla fall. Som de flesta av Gene Simmons låtar här. Så jag vill bara poängtera det igen. Gene Simmons var svag på Animalize. Sen var han inte svag på någon fler skiva. Ja, Hot in the Shade var ju alla svaga på. Men förutom den så... Ja, det höll inte Johan med om. Betrayed är ganska cool, men sen vet jag inte. Vad hände med Johan? Somewhere Between Heaven and Hell gillar jag också på Hot in the Shade. Men vi kommer väl till den skivan någon annan gång. Jaha. Ja. Vad spännande. Okej, vem vill ta vid? Jag kan ta vid i sådana fall och säga att jag kommer inte hylla den som Roger och Daniel som är på Jeans sida idag på allting. En typisk Gene-låt. Säger den någonting? Nej. Behöver jag den? Nej. Tycker jag om den? Nej. Nu är det gamla Marco som är igång igen. Så att det blir en svag 3 på väg mot en 2. Oj. Ja, så vad att är det du säger, Karl? Ja, så säger jag. Och Bernt ville hylla, har jag förstått. Ja, men det är här vi har de här djupa, poetiska Gene Simmons grejerna. Så att den är stark 2. Kyrkoval på söndag nu, Bernt. Ja, jag säger det. Det är därför den får en stark 2.
Jaha, det var därför vi fick en 2. Okej. Hopp. Ja. Och då, Johan, han har ingenting att säga eller? Ja, jag säger bra. Att den är fantastisk. Men Johan, kom igen nu. Får fan säga något mer. Johan brukar vara fåordig när det gäller så här. Ja, men alltså, Ja, nej, men jag tycker att... säg något du gillar i låten. Riffet, Ja. texten. Han motsatsen mot Bernt då. Vet ni vad jag ska göra? Jag ska lägga in en länk i diskussionen till den gör här det. covern. Ja. Och sen kan folk gå och men lyssna på den. ja. Alltså, den är stencool. Ja. tycker att den är... Nej, men bra. Ja, härligt. Okej. Då går vi till en annan låt då som är Radar for Love. Jag får börja. Ja, du får börja. Det är ju en... Det här är Stand min Your Child. andra plump på den här skivan. Alltså, du gillar inte Desmond Child? Nej, inte... Ja, jag gillar ju Desmond Child rent så här, men det här är också en sån här konstig låt alltså. Ja, det kan jag hålla med om att det är en konstig låt. För den tilltalar passar, inte mig. Nej, och den passar inte in i skivans struktur på något sätt heller. Jo, för skivan heter ju Asylum. Man är lite tokig, så det passar alldeles ut. Ja, jo, då kan man ju blanda och mixa hur som helst. Ja, det är det man har gjort. Men den här och I'm Alive är mina plumpar på den här skivan. Aj. Ja, det var det. Jag kan inte säga emot det. Vad säger Daniel då? Jag har sagt redan att jag gillar den här. Men sen ska jag vilja efter avsnittet. Det går in. Jag har lagt in en länk till Double Virgo på Circuit Cruel. När man gör en 70-talsversion. Han spelar alla instrument. Och får det låta som att den är med på Rock and Roll Over. Lyssna på den sen efter avsnittet. Det är intressant. Då ska vi lyssna på den sen. Men vad tyckte du om Radar for Love? Radar. Han skriker ju sådär. Ja, jag håller med. Den är skrikig, den är skränig. Det är en av de sämre låtarna. Det är min andra botten. Ja, då har vi samma du och jag. Men Roger, men varför vet vi allting du och jag, Roger? Varför har vi alltid rätt? Det är otroligt. Ja. Det är ju en av de 2 sämre låtarna. Det är någon typ av, jag vet inte vad han håller på med. Tillhör en av de sämre som finns i flera grupper på den här skivan. Ja. Nej, men jag tycker att den här låten håller inte riktigt. Han sjunger bra och sådär, men det finns inget i den låten som liksom bidrar med någonting särskilt. Och sen fanns det en låt som heter, det som är så roligt, det fanns en populär låt som heter Radar Love något år innan. Ja, just det. Och så tänkte på Stanley, ja, det lät ju bra. Jag snor den och så lägger man till ett off emellan. Och det är så svagt och tråkigt. Ja. Och nej, den här låten det är inte bra. Magnus Reuter, du har skrivit att det är kul att de har plankat Zeppelin Black Dog. Ja, det är ju, han sa ju alltid det på scenen. Ja, ibland så tycker jag om att visa mina influenser. Och det här är en av de gångerna. Ja. Visst, det är halvlikt Black Dog, men det är ju någon B-version av Black Dog. Edvin Lindberg skriver att den är ju kanon. Ja, man får ju tycka olika. Man får tycka olika. Men det är väl det som är lite härligt i Kiss-världen, att vi tycker så jävla olika. Det är svårt med musik, va? För att för mig så, när jag liksom analyserar en låt så kollar jag på riffen, sången. Ja. Inte så mycket på vad de sjunger om, men när han har stulit titeln, han sjunger ansträngt, ganska likt den här I'm Alive, så att de två tycker jag är lite ansträngda. Jag gillar inte riktigt hur han sjunger på de här, om jag ska vara ärlig. Jag tycker de är bland de sämre. Men är inte det här den här perioden när han får för sig att han ska visa? Det börjar ju, va? Man kan ana det här när han börjar komma in på Crazy Nights. Han vill visa vad han kan. Ja. Istället för att jag vill göra en bra låt. Ja. Och det är ett problem. Ja. Har någon mer något att tillägga, eller säger Bernt som vanligt nej och Johan Wallin ja? Nej. En gång till? Nej, sa han. Nej. Du tycker inte att den är bra? Ja, det är bra. Den är inte bra. Det var det värsta. Stressad. Håller med. Nej.
Inget bra. Det är något konstigt. Och Bernt, Bernt älskar den här förstås då. Nej, herregud. Vi pratar om 1974. Vi pratar om de nederländska Golden Earring och Radar Love. En av de bästa låtar som gjorts under de här åren. Okay. Fy fan vad bra den är. De gjorde en nyare version ungefär samtidigt med den här som de la på maxi-singel, och den är hur jävla lång som helst. Den tar aldrig slut och den låten ska aldrig ta slut. Men den här kunde ha tagit slut innan den började. Snyggt! Det var snyggt. Det var en diss i sådana fall. Erik Hellqvist, han sitter här och känner är han mig fotografen kass. eller? Ja, det är superfotografen. Men Erik, inte ska du vara kass. Det där med analysera är inte så svårt egentligen. För vad han har skrivit, Erik Hellqvist? Att han känner sig kass. Han har aldrig analyserat någonting. Han bara går på den här feelingen han har. Han är väldigt visuell kanske. Han har bara den här skrevfeelingen. Antingen skallrar det eller så skallrar det inte. Men det är ju så i början. Alltså, det måste jag bara säga. När du hör en låt för första gången så är det ju så. Men sen, antingen kommer det någonting eller inte. Men sen kan den växa, Erik Hellqvist, om du analyserar den. Du kan få mer ut från en låt om du analyserar riffet, ljuden, sången, texten. Och det kan ni se i nästa avsnitt när vi kör Bruce Kulick. Nej, nu håller vi oss lugn här nu. Nu går vi på... Stopp på belägg här nu. Det fanns mer. Nej, men det är på det här viset att ibland så får vi frågan, varför gör vi den här podden? Och då brukar standardsvaret vara att vi är på en pub allihopa. Det här ljudet, det här skråliga ljudet, det har på de mirakulösa sätt försvunnit iväg. Så vi har lugna, fina diskussioner om grejer som vi tycker om att prata om. Kiss alltså. Och så rätt vad det är så kommer en till och en till och en till som vill vara med i vår diskussion. Och det är det här jag tycker är så himla fint när vi gör de här livesändningarna. Det är att vi har flera utav de här som vi känner igen och några som vi inte känner igen. Och det finaste är att alla känner sig välkomnade. Och det gör mig så jävla glad och rörd. Ja, tack. Många har vi pratat med också. Det har legat runt 60 hela tiden. Ja, lugn med hybrisen där nu igen. Nej, det är inte hybris. Nej, okej. Då går vi på... Vad hette den här sista låten nu? Bernt, du brukar... Nej, ja, där var det riktiga. All night. Där har du påan till avsnittet. Bernt som gör knullljud. Det blir ingen på. Och sen är det liksom bara Asylum. Bra Bernt. Alltså det märks att du har studerat den här typen av ljud. De låter bra. Det är bra Bernt att du inte tonar ner det. 1971 när man fortfarande gjorde film på 6 mm format så var det ju som så att man var ju tvungen att ha personer med som liksom gjorde ljuden eftersom man spelade ju in ljud. Det var ju det som var själva grejen. Så att man hade ju ett gäng med skådisar som vars enda syfte. Menar du alltså att den typen av filmer var stumfilmer alltså? Ja. Det var billigare så. Det var billigare så. Ja, men ska vi gå till den här låten nu? Duktig kille. Du sitter på sådana kunskaper som Men om vi glider över till night, så ska jag, om jag får börja så säga att den här låten är ju begravd som sista spår trots att det är en sån grym låt. Den här låten är ju den som är mest lik Lick It Up och Heavens on Fire på Tears of Fall, eller på Asylum. Den är enkel, trallvänlig, lite rolig. Men i efterhand kan den ju kännas lite väl extrem. Men faktum är att Kiss redan på Heavens on Fire använder det ljudet i, nu vet du vad. De har ju det. Hur låter det då på Heavens on Fire? Nu kommer inte jag ihåg. När de säger det. Ja, men den kommer där i en av refrängerna. Har han stön där också? Det finns ju ett stön där också. Okay. Och då tror jag att de tänkte, fan, just stönet, det funkar. Okay. Låt oss lägga in det i liksom refrängen för att liksom förstärka det. Det verkar funka.
Och i efterhand är det ju lite väl mycket, det känns ju lite väl mycket. Men det här är ju en party. Nej, men jag skulle säga att låten är klämkäck. Låten har ett skönt riff. Den är väldigt enkel. Så den följer i spåret av de tidigare hitsen. Lick It Up, Heavens on Fire, som är väldigt enkla spår. Så jag skulle ha sett att den här var betydligt längre upp på skivan. Bland de 3 första spåren skulle jag kanske ha lagt den. Eller i alla fall de 4 första. Den är ju begravd där, men det är en bra låt. Jag skulle ha lagt den här som första låten på B-sidan. Det skulle varit coolt. Det hade varit en bra start. Och sen kommer Tears of War, man får gråta efteråt. Ja. Och det här är ju den enda låt som vi vet om, vad jag vet i varje fall, där Jean Bovard spelar basen på. Nej, han ska spela på den andra också, han är med på. Jag tror han lirar på alla han har skrivit liksom. Jag tror att han var inblandad på båda 2. Han var med och skrev. Men jag gillade, jag kommer ihåg när jag såg den. Jag har aldrig suttit och garvat så mycket när jag såg videon för första gången. För den var väldigt så här, okej, ni har gått över gränsen på många grejer. Och idag är den ju så gammaldags, men den är ungefär lika löjlig som de här Putte X in Sex. Ja. Det inte är så, riktigt, men nästan. Det här är ju nästan bättre video. Då är en Oscarskandidat jämfört med Putte X in the Sex. Men jag gillar låten, och det har jag alltid gjort. Jag har alltid gillat den här låten. Det är någon partygrej utav det. Men jag har aldrig hört att man spelar den på något rockställe eller någonting. Nej. Jag vet inte om ni har hört det. Jag har aldrig hört dem spela. Så att man får väl sätta på den här när man har kommit hem från en kväll ute. Och kanske förhoppningsvis ha med sig något. Då kan man sätta på den där då. Eller blir det så att den andra vänder vid dörren och går då i sådana fall? Marco, det är väldigt mycket sätta på ifrån dig. Och ni säger att jag är snuskig. Nej, men jag säger sätta på skiva. Jag kan inte förstå för vad du menar, Bernt. Jag menar ingenting annat. Nej, du tar varje chans. Jag sa ju sätta på låten. Nu får du sluta med din kyrkoval här. Du börjar bli jobbigt det här med alltihopa. Ja, men vi ska rösta nu på söndag. Sen är det bra. Vad tycker ni andra? Tycker ni Roger höjde All Night och Bernt? Ja, jag tycker den är bra. Bernt? Får jag berätta en gång till? Gud vad roligt. Tack. Nej, Marco. du har sagt att du gillade. Då skippar vi dig där nu. Och Johan Wallin, han tycker om den. Absolut. Ja, det misstänkte jag också. Ja. Att han tycker om den. Men det var alla låtarna. Ja, är vi klara för ikväll då? Nej, det finns ju en uppsjö med demolåtar här också. Alltså. Okej. Vad är det för demosar du har då? Ja, men det är lite sån här... Det är inte världens bästa låtar, så jag förstår varför de inte är med på skivan. Men jag kan dra några. Ja, har de kommit någon annanstans än då? Ja, de finns ju tillgängliga att lyssna på om man vill. Okay. Det finns ju någon som heter Hello Hello som inte är någon riktig höjdare. Vi har den här gamla I have just begun to fight och Nobody's perfect, Take it like a man, We won't take it anymore. Ja, 100%. För Gene skickade nämligen till Heavy Pettin 83 en kassett som han försökte få dem att spela in. Och det var It's gonna be alright, We won't take it anymore och Anyway you slice it. Anyway Slice It var med också. Ja. Men de har inte spelat in någon av de här låtarna när jag har kollat upp Heavy Pettins katalog. Nej, okej. Men det här var väl i samma veva, för Heavy Pettin var väl förband till Kiss på Englandsdelen på Lick It Up-turnén. Okej. Så att det kanske hänger ihop med det. Jag satt och tänkte, vi missade en annan sak. Det är det här också att det här är ju den perioden när Gene ska leka skivmogul. Och tycka att han är... Här, ja. Och då är det egentligen 40-årsjubileum för Tommy Thayer. Eller kände de varandra innan Asylum? Jag vet inte när han höll på med Black and Blue. Black and Blue kom i den här vevan 85. Ja, det var det. Ja, det kan nog stämma. Är det här, så egentligen ska vi fira Tommy Thayer 40 år med Kiss. Det blir nästa avsnitt. Jo, för Black and Blue var ju förband Kiss på Asylum-turnén. Ja, på den här turnén, ja. Och så där finns det ju mycket att diskutera. Och sen gjorde han ju det här andra bandet, vad heter de?
Kiel. Ja, just det. Ja. Och inte för att vara sån, men Gene Simmons har ingen riktig näsa för rockband. Det kan man inte säga. Det är inte hans... Simmons tror ju alltid att han är bäst på allting. Och det är väl hans styrka egentligen. För ibland, 1 på 10 så blir det bra. Ja, men det är mycket skit han har hittat. Ja, men jag säger det. 1 på 10 blir bra. För man kan för Roger gjorde ett tidigt avsnitt där han tog fram de här konstiga banden som han har hittat. Och det var ju mycket konstiga band. Så man inte förstår riktigt varför han har hittat de här House of Lords var väl ingen höjdare alltså. Ja. Vad ska vi då? Ska vi hoppa över till den 2 sista huvudkapitlet vi har kvar? Det är att de åkte på turné sen. Och tyvärr fick vi ju aldrig se den turnén. Jättetråkigt att de inte kom över till Europa. För nu var de ju på i Europa. Det är som att de inte fattar det här. Och de hade ju den här fula loggan, kommer ni ihåg? Va? Du tycker den var ful. Jag tycker den var ganska cool. Och första gången jag såg den i sin totala utsträckning, eller vad man ska säga, det var ju när Sam Loomis släckte en Pro-Shot-konsert för några år sedan. Och sen, det var första gången jag fattade att fan, den kunde lysa upp som amerikanska flaggan och såna här grejer. Det hade jag aldrig sett tidigare. Det var bara några år sedan. Det var ju från Nashville den där det var ju stencoolt. Och sen, det var ju egentligen väldigt lik Animalize Live Uncensored som vi alla älskar, som vi alla tyckte var bra. Det är ju den, fast du byter ut några låtar. Det är ju samma setlist i stort sett. Så det är bra setlist. Sen i efterhand ser de ju inte så coola ut i sina mantlar. Men just då såg det ju ganska coolt ut. Där har vi, nu delar Marco en cool bild här på loggan. Jag gillar den här loggan, jag tycker den är så häftig. Sen är det ju alltid sån här purist som man får bara ha den här jävla loggan från 77 eller vad det är. Allt annat är skit. Men jag tycker att det var kul att de försökte utveckla den i alla fall. Och använda ljus. Och det handlar ju hela tiden om färger på den här turnén. Och det får man ju ändå ge dem. Att de lyckas ju liksom bada scenen i coola färger. De hade ju alla färger som gick att hitta. Och variera den här loggan. Men förutom loggan hade de inte så mycket. Förutom i början på turnén. Det är ju som vanligt med Kiss. Först började med de här trapporna och allting. Och de hade omslaget på golvet. Sen började man ju liksom ta bort saker efterhand. Som det har de ju alltid gjort. De hade ju de här blixtrapporna. Ja, tills Eric Carr började snubbla på en och sa de det där kanske inte är så bra. Nej. Och så tog de bort det. Men hade de spelat i Sverige och Skandinavien och Europa så tror jag det här hade gått hem det här. För att Asylum var populär här. Så det tycker jag var jättesynd. För Bruce berättade ju det på Kissing Time just om de här trapporna, att de var ju livsfarliga. Ja, de var livsfarliga. Gå i dem. Och sen, jag kommer ihåg på Kissing Time för att då drog ju Alex Bergdahl upp massvis med olika grejer som var på scen. Och Bruce sitter, jaha, hade vi det också? Ja, det hade ni. De hade ju delar av Crazy Night-scenerna. Ja, det var väldigt blandat hopkokt där på vissa stadier de skulle göra och sånt här. Så att det var ju synd att vi inte fick se den där turnén. Men det kom ju den här skivan de släppte själv i den här soundboards-grejen. Och den är ju... Vi har ju pratat, men den är ju rätt så bra skivan. Den man kan lyssna. Vi tyckte om den, att det finns mycket roligt på den faktiskt. Men och det är samma sak, King of the Mountain körde de ju på Asylum. Det är en sporadiskt. Men hur många gånger tror du de körde den, Roger? Det var inte många gånger. 3-4 konserter. Och Anyway You Slice It, vet du hur många gånger de körde den? En. Ja. Så de gav dem inga chanser, de här låtarna. Nej. Det är väl rätt så All Night typiskt. levde ju vidare i setlisten. Och Tears of Falling. Ja. Och det märkligaste med den här skivan, eller inte det märkligaste, alltså man släpper Who Wants to Be Lonely som singel, men man spelar den aldrig live. Jättekonstigt. Va? Nej, ibland är det konstigt alltså. För jag tror ska vi gå på sista här nu och så börjar vi stänga Asylum, hörni. Vi går på jag har en sista fråga här faktiskt. Ja. Vad är Asylums slutliga arv egentligen? Vad gav den oss? Allt. Nu vaknar Johan. Nu ska vi höra. Allt. Nej, men 85-86 färgglat. En bra turné.
Jo, men vad är arvet? Tycker du att den håller? Längtar du tillbaka till det? Eller? Ja, det gör jag. Jag hade absolut gärna sett Asylum-turnén på Hovet. Mm. Ja, det hade varit häftigt. Det hade varit coolt. Nej, men alltså att de klädde sig som de gjorde, det var liksom... Och i tidens... Men är det kläd, om jag säger så här, när de står och fotoposar så ser de lite halvtöntiga ut. Ja, men när de står på scen så med allt ljus och det där, då är det inte så jävla farligt egentligen. Nej. Och sen åker de ju av den jävla kappen efter ett tag också. Konstnären sliter ju av sig skiten. Sen ser han ut som han är som Bernt, måste klä av sig. Ja, Bernt, den avklädde Bernt. Den gillar vi. De har ju samma sjukdomsbild att de måste klä av sig. Men jag skulle säga arvet efter Asylum personligen personligen så ska jag säga att det är ett väldigt starkt arv för mig. Jag tror att det är en av de studioskivorna jag lyssnar oftast på. Och då får vi räkna in Destroyer, Rock'n'Roll. Nej, eftersom Gene Simmons låtar håller hela vägen. Paul Stanleys låtar har ju aldrig varit något problem egentligen någonsin för mig. Jag tycker alltid han haft bra låtar. Men om du kollar på Animalize, som egentligen var min första skiva, så håller inte hans låtar samma kvalitet. Men på Asylum gillar jag låtarna jättebra. Och då är det ju mer Paul Stanley som har några svaga kort. Men jag kan nästan alltid ta en dålig Paul Stanley-låt. Alltså den är ju ändå tillräckligt bra. Det vet jag fan. Du var lite negativ. Och sen hur de såg ut. Den här skivan har emot sig är ju precis. Omslaget är så daterat. Looken är så daterad. Hade det här varit en sminkskiva, då skulle folk ha hyllat den på ett helt annat sätt. Men Marco, du och jag är ju födda samma år, va? Jag vet inte det. 66. Ja, vi var 19 år när den här kom. Så den borde ha den påverkar mig ganska mycket i varje fall. Lite sent kanske. Jag tyckte väl skivan var häftig, men det var någonting det är någonting som inte fast. Och det kan vara att jag var påverkad av så mycket annat i musikväg. Och 19 år, vad fan gjorde jag? Då rände man ju omkring så mycket. Det var ju där jävla italienska diskon fanns ju där också. Ja, jo, men alltså jag spelade ju band då. Jag har ju berättat det här vid något tillfälle att vi hade ju Tears of Falling med i setlisten. Och så vart ju sångaren sjuk vid en konsert, så jag fick ju yla den där jävla låten. Det var ingen upplevelse, det kan jag ju säga er. Nej, det så att men allt har ju sin tid, så att... Sen vet väl alla som lyssnar att det finns skitcoola foton på Roger i långt blont hår när han rockar med en Les Paul, tror jag. Det är det coolaste jag sett. Ska vi stänga, eller har ni någonting mer att säga, Bernt, Johan, Roger? Vi kan nog börja stänga Asylum, men vi vill prata lite Trollhättan. Jag vill lägga för de som lyssnar och tittar på det här, gå in och titta på nyhetsklippen från Asylum-turnén och filma första låten, så kommer ni förstå exakt det Marco pratar om, det här med ljussättningen, hur de agerar. För de är ju Tudor-batterin i röven på allihopa. Kiss har ju alltid varit så. De ska visa vad de kan. För det finns ju väldigt lite, vad ska jag säga, proffsfilmat från den här turnén. Vi har de här reelsen från Nashville som... Sam Blomers konsert har ju läckt den. Han läckte. Ja, men det är ju dubbat ljud på den. Precis, för de filmerna fanns det inget ljud på. De skulle ju bara ha dem som reklamspottar därifrån. Men det finns ju inget annat direkt liksom. För Kiss själva har ju inte spelat in någonting därifrån. Det fanns ju på den här videosarna. Men det är ju det där Kiss-fans alltid pratar om. En pro-shot äkta från Asylum-turnén och en pro-shot från Creatures USA-turnén. Det är ju det alla längtar. Ja, det hade varit roligt att se. Så att vi kan bilda vår egen uppfattning om det där. Det var när jag gjorde de här klippen, det fanns ju lite live-klipp med det. Ja, det finns det. Och jag stör mig inte på kläderna på scen faktiskt. Jag gör inte det. Nej, det funkar kanske. Men det är det här promot och hela paketeringen som är så jävla sned för min del. Jag är inte heller någon big fan av omslaget.
Men livemässigt så jag har inga problem alls med det. Nej, för det är bra sätt. Förutom den här jävla blinkande jävla kepen. Ja, men den hade jag velat se. Det var bara en gång. Ja, den hade jag velat se. Gå in och titta på Cleveland. Ja, men jag har sett klipp. Det finns. Men jag hade velat se det. Jag vet inte vad han tänkte skulle hända. Det är ju ganska intressant. Man ser ju nästan när han tar av sig att han inser att fan, det här funkar inte. Och den var tydligen skitdyr också. Den var svindyr. Kent Janssons han spelar också en Asylum mest. Bra där, Kent. Han har den på gåbandet på gymmet. På gymmet. Ja, men det fattar jag. Nej, men alltså det där är skivor du kan lyssna på när du gymmar och tränar. Ja, men det måste vara jobbigt när All Night kommer. Då kommer ju höftjucken med där. Ja, det är bra. Då kan du snegla på tjejen och springa på bandet bredvid och tänka I'm alive, då får man ju för fan springa det fortast. Ja, då är han kanske är jävligt vältränad den där Kent eller vad han heter. Är bra. Nej, nu stänger vi 40-åringen där och så öppnar vi den lilla grejen till Trollhättan. För pojkarna här har undrat bara så ni vet, vi snackar 3 timmar om Asylum. Ja, Bernt, hur ska vi kunna höra om du vill någonting när du har stängt av mikrofonen igen? Ja. Därför att jag viftar i med. Nej, men vifta går inte så här lady-grejer. Du får göra ordentligt här nu. Så här, jag har 2 grejer. Dels tänkte jag prata om ljudet på den här skivan. Jaha, men du var inte klar? Okay. Nej, absolut inte. För jag trodde vi skulle komma till ljudet någonstans. Och sen är det så att klockan är exakt 23.00. Så vi ska bara göra en avslutning på Trollis här nu. En liten kort. Det är ju lördag morgon, det är lugnt. Den ska vara väldigt, väldigt kort. För jag tror att vissa av oss är lite trötta. Ja, det är typiskt dig med kyrkobåret. Men då tar vi inte din knastertorrhet på skivan då? Jo, det gör vi. För det var mitt ord. Jo, nej, men det är som så här, det som förvånar mig lite grann med den här plattan. Den här kommer ju under en tid då man mastrar fortfarande för LP-skivor. Och sen så får LP-mastringen, den får gå på CDn istället. Och det gör jag trots att den här är faktiskt från den tiden man fortfarande skrev AAD eller ADD. Och i det här fallet så är den analogt inspelad, den digitalt mastrad och digitalt överförd. Men det låter ju inget bra om plattan. Det här är en av de här som faktiskt låter bättre på, gud förbjude att jag säger det här, som faktiskt låter bättre på vinyl än på CD. Av den enkla anledningen att den var mastrad för LP. Nu för tiden så är det tvärtom. Man mastrar för CD och så tänker man, just det, vi ska ha vinyl också. Fan! Så den här, det hade varit intressant att få höra från våra tittare och lyssnare, för ni är ganska många fortfarande. Ser ni någon skillnad på CDn och LPn, alltså ljudmässigt? Och nu pratar jag inte om några nyutgivningar utav Asylum, utan de som faktiskt kom på 80-talet. Ja, för mig var det ju sådär, jag köpte ju kassetten först. Det var med en svart kassett, stencool, och lyssnade på den. Tyckte det var jättebra. Sen börjar man ju få upp öronen liksom, att det kan låta annorlunda. Så nästa grej, det var väl att köpa en LP. Ja, det var okej. Och CD var okej. Men jag tyckte att det blev en förbättring 1997 när de remasterade hela katalogen. Och det som var stora förbättringen 97, det var att Eric Carr hördes mycket bättre. Det var en CD jag köpte 97. Du vet, de remasterade hela katalogen nästan, inte riktigt. Upp till Hot in the Shade tror jag. Men den gjorde de inte, och inte Revenge. Den gick inte att göra. Nej, den var ju kass. Den går inte att göra. Den går inte att rädda. Men då tyckte jag att trummorna kom fram. För att Eric Carr har ju heavy metal-trummor på den här skivan. Men det hör man nästan inte faktiskt på originalsläppet på CD som jag hade. Däremot är det en skillnad när de släpper den 97. Trummorna är mer längre fram i mixen. Och då tyckte jag att den blev ännu bättre. Men det som stör mig, jag har aldrig riktigt gillat gitarrljudet på Asylum. Jag tycker det är lite, det skär lite i öronen faktiskt. Och det är min största grej med den här skivan, är att gitarrljudet är inte bra. Annars tycker jag det är en kanonskiva. Men Bernt, har du den här i HD? Nu har han stängt av micken igen. Nu har du stängt av micken igen, Bernt. Ja. Nej, han har inte det. Herregud. Ja. Så det är så det kan gå. Jo, jag har lyssnat på den här på allsköns olika sätt de här sista dagarna inför det här programmet. Jag har lyssnat på CDn, jag har lyssnat på
de här nymastringarna. Men det här är ju intressant det som Daniel säger. Jag måste fan med lyssna på någonting igen för att ta fram en sak här nu. Fan vad jobbigt, jag har ju redan gjort det här ett varv. Ja, men då får du lyssna på det så stänger vi butiken. Men finns den på Tidal? Ja, absolut. Det finns. Det lär den ju finnas. Och det är det jag har lyssnat på nu idag. Är det remasterade versionerna de använder där eller är det original? Alltså jag hoppas ju att det är de remasterade, men det låter lika sopigt som jag tror inte det gör det. Den här CD:n gör. Men vi får väl göra en sån här du får köpa de där nyare varianterna, Bernt, istället och lyssna på det. På LP? Är du inte klok? Nej, på CD sa jag. Lyssna på vad jag säger. CD. Är det Trollhättan nu då? Ja, nu. Vad är det ni undrat om Trollhättan då? För det var en exemplarisk rolig helg. Jag ville veta hur det gick med flöjten. Ja, vart tog flöjten vägen? Flöjten var så här att vi skulle hitta en flöjt och det var rätt så svårt att hitta. Men vi måste säga till tittarna att Bernt hade ju lovat att han skulle spela flöjt eftersom han älskar flöjten i Chi på Wicked Lester. Och då sa han att han skulle spela flöjt vid ingången där på något sätt. Hur gick det med det? Det gick inte alls för att Vänta, jag kan berätta varför. Nej, jag förklarar nu varför det inte händer. Inte dina förklaringar som är censurerade och alltid friskrivna och rättar till dig i bättre läge. De förklaringar ska vi inte ha. Vi ska ha fakta och sanning. Vi var i en skivbörs där och så gick jag till en musikbutik och skulle köpa. De hade ingen flöjt för den var svindyr. Och det vill inte jag ha när han ska så jeppa sig. Så hittade jag den här... Vad heter den? Vussel eller vad heter den? Kazoo. En kazoo hittade jag. Innan vi kom på hur man skulle få ljud ut av den. Sen kom jag på det. Man får ljud. Det var inte så svårt som man trodde. Och så köpte jag ett litet skakägg med lite riskriv. Och då tänkte jag att det där kan han ju stå på. Men... Vad hände? Jag hade med mig alltihopa. Sen började kalabaliken. För när vi kommer dit... Då är ju Bernt i sitt hybris. Och när fansen kommer så är Bernt kan inte säga tack. Bra. Vad roligt att ni tycker om. Kan inte Bernt säga det? Nej, för då blir det oftast ett samtal på 20 minuter. Där han ska förklara och säga tacket. Det blir 20 minuter. Det är ju ett ordentligt tack får man ju säga. Ja, det är ett ordentligt tack och alla har svimmat på kuppen för att det är syrebrist i rummet. Så att det är det som händer. Så att det var lite, vi hade hur mycket intervjuer inplanerade, men han fastnar hela tiden och till slut är jag till och med så irriterad så jag går och hämtar och tar mikrofonen från hans hand och Bernt tittar på och så kommer Bernt så här, är du sur på mig? Oj. Ja, vi är här för att jobba. Och då har det inte ens börjat nästan. Nej, vi var inne där. Men sen skärpte han sig och det vart bra. Och sen hade Bernt lite hybris inför frågegrejen där också. Ja. För han blandade ju in den i, när han ska intervjua andra så blandade han in sina grejer i intervjun där också. Men förutom det så vart det bra. Det var några intervjuer vi missade. Och Patrik Ek tyckte själv att han borde ha ordnat det lite bättre så att vi hade haft tillgång till vissa personer mycket lättare. Också. Det fattar jag ingenting om. Vadå? Patrik Ek menar att han ska ordna vad då bättre? Ja, han tyckte själv att han var dålig på att ordna så att... var han det då? Nej, han var inte. Han sätter för bra... Han var självkritisk. Ja, han har det problem, självkritisk och sätter press på sig själv. Han gjorde ett bra jobb och Henrik också. Det var det bara att vi hade nog inte hunnit för att samtidigt vill du vara där och njuta ut atmosfären. Men det blir ju jobb och så försöker vi njuta. Och sen fick jag ta bort några intervjuer för det var några som inte ville sen. Som vi hade spelat in och så sa nej. Men det var ju intressant. Det är inga namn. Nej, du behöver inte nämna dem. Men vad tror du händer en sån gång när de säger att de inte vill vara med efter man har tagit sig tid att vara med? Den ena var ju rätt så enkel för att den personen sa nej men Bernt lyssnade inte. Han kom på. Och han säger att han respekterar andras utrymmen men det gjorde han inte där för han vill inte lyssna på det örat.
Okay. Men den andra då? Det var det bara någon som ångrar sig? Nej, den vill absolut inte. Jag kan ju inte tvinga någon. Nej, men det är klart. Men det är ju intressant att du ställer upp på en intervju och sen säger du får fan inte använda den andra vill inte ställa upp överhuvudtaget. Nej, det var inte så. Okay. Och jag förstod inte varför, men då blir det så. Ja, nej, det, men det som jag sen finns det ju de som alltid ställer upp på intervju, som Magnus Fredriksson. Han stod ju direkt när vi kom där, så var han redo på en gång. Så han var första offret. Han stod som kapten. Nu är jag här, nu är jag med. Så men det är jättebra. Bra. Det är bra tycker jag. Ja. Det som... fan vad jobbigt allting lät helt plötsligt här. Jag skulle... Det var lite jobbigt. Det är inget jobbigt, det är bara sanningen. Ja. Att det är inte så lätt. Sanningen kan ju för sig vara jobbig ibland om man är en sån som gillar att soppa huvudet i sand. Om man säger så här, många kanske vill vara med, man vill hälsa hem, säga hej. Men man kanske inte vill vara med och ställa frågor, man vill komma fram och tacka för podden. Ja. Och då får man acceptera det. Du kan inte tvinga med folk att vara med, det går inte. För det är 3 grejer som jag tänker på. Dels det här som du berättar nu, Marco, det var att vi fick... Jag menar, har man inte hybris innan så får man det efter de här fantastiska lovorden som vi har fått. Varför var du tvungen att säga vi? Var det du som fick då? Förlåt, nej, jag ber om ursäkt. Det var bara du som fick hybris. Jag var på jorden faktiskt. Ja. Nej, men det som... Till att börja med så vill jag från flera av de här personerna rikta ett tack till Johan Wallin. Därför att Johan Wallin fick väldigt mycket gott när det gäller beröm. Därför att du är inne i ett ämne som många är intresserade av men få bemästrar, nämligen bootlegs. Så du fick väldigt mycket utav det. Och så tar vi Daniel. Jag ser på Roger bara, ja då. Jo, och Daniel... Roger fick beröm för att han är så klurig. Det sa många att det är roligt att lyssna. Och sen var det vissa som tyckte att Daniel, han är en jävla skarpsynt jäkel. Det är du när du kommenterar musik. Ja, men det är du. För vi kompletterar ju alltid varandra. Jag tycker det är en bra kombo mellan oss tre, så täcker vi in det mesta. Och då är det ju bra... Det är synd att ni inte var där nere, för då hade det... det hade varit jävligt kul. Förbannat vad synd det var. Men jag hade ju faktiskt tänkt, jag hade tagit ledigt och allting. Och så sen när jag skulle få då var det den här översvämningen i Johans trakter. Det gick ju inga tåg längre. Jag ville ju åka tåg, sova hela vägen ner så jag kunde vara hyfsat pigg. Så det skit sig. Johan hade ju inte rensat rören där så vattnet... Johans fel, menar du det? Ja. Det är han som låg bakom översvämningen. Nej, vi ska inte vara elaka. Det var tråkigt, jättetråkigt tycker jag. Sen när vi backar tillbaka till Trollhättan. En sak som jag tänker så här i efterhand, det är att faktiskt ha bokat intervjuer med olika personer. Ja, precis. Ja, men man lär sig alltid. Man lär sig. Och, för det var många som till exempel Axel Karlsson. Jag kunde ha gett min högra lillfingerhand, eller vad det nu heter, för den intervjun som inte blev av. Jag hade ett långt fint samtal med honom, hans flickvän och en del andra personer. Fantastiska saker som sades. Men det när hade du det samtalet då? Det var när du var iväg av någon anledning. Jaha, var det när Magnus hade kidnappat mig? Jaha. Nej, det var när du var flörtade med brudar. Nej, Magnus kidnappade mig. Ja, vi kan ju säga det. Även så hade det varit jättebra att kunna intervjua arrangörerna. För att helt enkelt höra hur var känslan precis just då. Ja, men de var ju ute och flög hela tiden. Men vet ni vad? Ja. Den här typen av evenemang är ju ganska vanlig i USA. Ja. Och då brukar man göra så. Till exempel, det finns ju ett evenemang som heter, vad heter det nu? Det är en sån här Rock and Pod heter det. Där man har då uppträdanden och podcast grejer kan vara med på samma. Ja. Och då gör man alltså så, innan evenemanget så får varje podcast välja då. Då har de 5 intervjuer de får välja. Och de här som artisterna, då får ju de då, jag vill gå på den och den och den och den och den. Så redan när man kommer till evenemanget så är det klart. Då vet den här artisten, jag ska göra 5 intervjuer. Jag valde att göra med, Let Me Know podcast. Jag gör en med Destroyer Live.
podcast och så vidare. Så det är klart. Och så har du tidsschema och allting. Men det kanske blir nästa gång. För det här kommer att hända fler gånger om det har gått så bra som det ser ut. Det fanns ju en podd som var nej, de var inte live. Nej, de spelade in i alla fall. Men jag menar med det där att de riktiga poddarna alltså riktiga poddarna. Riktiga poddar och riktiga kissfans. Alltså om du är han den där killen som härmar Jeans, som heter han nu? Axel Karlsson. Ja, Axel Karlsson. Kraft. Och så kommer du och så säger nu har du 10 stycken som vill göra intervju med dig. Då får ju han välja vilka han vill göra intervju med och tidpunkt. Men vi fick vi var ju med Bernt och jag i 1, 2, 3, 4 podden. Och vi satt och det är de som tipsade oss om Martins galna samling som kommer komma snart. En podd. Jag såg några bilder, det var en upplevelse. En upplevelse på en helt annan nivå om man säger så. Men då var vi bjudna och det som var roliga när vi satt väl och pratade där en kvart, 20 minuter någonting. Så säger de att vi var rätt så trötta. Men det här var ett uppiggande samtal. Jag tyckte det var rätt så fint betyg att vi piggade upp dem med vårt samtal där. Nej, men jag tror det om de kommer genomföra något liknande, låt säga att om 2 år kanske. Så försöker de här som styr upp det här. Då kan ju det vara en grej som de tar med. Alltså, det finns ju en Kiss-media. Du har några poddar som sprider i alla fall så att du får ut det till några tusen. Jo, men och då på förhand skulle artisterna få det valet. Jag är villig att göra de här intervjuerna. En tidtabell. Men det kan inga problem. Då får du ut de här intervjuerna. Och artisterna kan styra själv. Vem vill jag prata med? Då får man kolla upp lite. Den här Let Me Know podcast, det verkar vara den bästa. Jag går till den först. men Patrik pratade lite om det, att han ville styra upp vissa grejer. Som för att han är väldigt noga, Patrik Ek, att han är blå kanske. Nej, det är det här att han vill marknadsföra evenemanget, att det ska komma fram i marknadsföring, att det ska synas, för det är jätteviktigt. Och jag håller med honom, det är jätteviktigt att synas och sånt. Jag måste bara säga, det jag menar är ju att... Så han har ju tackat oss jättefint, Let Me Know podcast, för den marknadsföringen vi har gjort. Jag har ju träffat honom någon gång, han verkar ju så här genomsnäll, den här killen. Ja, han är genomsnäll. Men alltså det jag menar, blå, det är från den här boken som ni säkert har läst, Omgiven av idioter. Där varje personlighet får en färg. Och blå är den där som är väldigt fyrkantig och noggrann, att allt ska passa in. Ni kanske har träffat några sådana personer. Men Patrik, jag brukar ju kalla han för tidsstudiemannen. Så att, han är blå, ska jag säga. Han är blå på det sättet. Och han gör ett jättebra arbete, han och Henrik. Och vad hette hon igen? Frida, tack. Ja, men får man slänga ut några frågor till ni som var där då? Nu var ju bara 2 som var där. Min första fråga är så här: hur många var det som var där egentligen? Var det 200 eller var det 300? Nej, det är jag pratade med Patrik här, det är väl drygt runt 300 till 350 någonstans där. 350. Med alla säljare, gratisgubbar som kommer in och allt det här och sånt här. Och då tänker jag att de här som anordnar, är det tillräckligt mycket för att de ska vilja göra det igen? Det är tillräckligt mycket ändå. För att då får du igenom, för att har du ett intresse, nu kostade inte det här jättemycket, men det är billigt. Så att de får igång och de får lokalerna. Det är fin reklam för Trollhättan. Ja. Kan man säga. Det såg ut att vara fina lokaler överlag. Otroligt fina lokaler. Och hela evenemanget var professionellt styrt. Det var tider, det var gott om ytor. Man kunde prata. Alla var väldigt pratglada som var där. De ville prata och diskutera Kiss i olika former. Otroligt fina, de här hörsalarna som man var inne och tittade på föredragen. Otroligt fina. Stora och präktiga. Kiss på stor duk. Och titta där och det skallrar och till och med Alex tyckte så att det här var ju häftigt att se de här videorna på så stor duk. Så. För det blir ju lite en annan upplevelse och alltihopa. Så att, över förväntan. En annan fråga då. Vad tycker ni, om nu det här ska hända om 2 år igen, vad skulle man kunna tillföra för att göra det ännu bättre?
Då skulle jag svara att man behöver inte tillföra så mycket mer. Det man skulle behöva, det är att kanske ta bort någonting. För att nu var det en tidtabell som när det satte igång så gick det pang, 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 pang. Så att jag och Bernt som jobbade, det var precis att nu måste vi sticka iväg också så att vi kan spela in en snutt utav Axel, spela in en snutt utav det, eller spela in en snutt, för att det var så jäkla tajt schema. Så du skulle vilja ha lite mer luckor alltså? Lite mer luckor för att... Vad ska man kunna ha i de luckorna som gjorde... Du behöver inte ha, det är bara att folk får umgås... Tomrum, ingenting, folk får umgås med varandra. Ja. För jag sa till merch, gå och köp merch. För jag sa till Patrik att det är lite samma misstag som vi gjorde med första Kissing Time. Ja. Då var det pang, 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 pang. Och allvarligt talat, jag kommer inte ihåg ett skit utav många grejer som hände. Var det där ute i Årsta industri? Ja, Årsta. Medan Kissing Time 2, då var det luftigare. Ja, man kunde sitta och... För att vi Kiss-fans älskar ju prata med varandra. Vi älskar att prata om bootleggen. Vi älskar att titta. Vad har du? Jag pratar 3,5 timmar nu till exempel. Ja, och till exempel vi träffas på Facebook. Här träffas du på riktigt. Och man träffar varandra. Och det är mycket den här dynamiken och vibrationen och elektriciteten som finns när man träffar varandra. För att vi har inte möjligheten att ses på konserter. Är det inte väl... Alltså jag har ju aldrig varit religiös. Jag var religiös tills jag var 8 år. Då insåg jag att det var trams. Och sen tänkte jag, det här är närmaste en religiös upplevelse. Ja, men det här är vår religion. Ja. Det är vår religion. Det är och då sammanhållning. Så att då kommer vi nära där. Jag kan bara säga så här till dig, och det kommer nu att märka sen i de pluggar som Marco har gjort, att den religiösa upplevelsen, den var inte långt ifrån Trollhättans Folkets hus dagen innan. Så mycket kan jag säga. Vilken religiös upplevelse då? Hembesöket hos Martin. Ja, så du menar hembesöket hos Martin där. Ja, det var en religiös upplevelse. Att komma hem till någon som har en samling som är så välorganiserad så att du kommer in i ett museum. Men då nästa fråga är ju, är den killen singel? Nej. Nej. Jättetrevlig fru. Duktig. De hade gjort en god lasagne och alltihopa. Men han var så rolig tyckte jag, för han sitter och säger så att ni vet, jag är lite pedant. Okej? Lite. Och sen när vi kom in där, han är pedant, men jag älskar det. Och han bara, don't touch anything! Nej, det hade han inte. Men Marco, då kan vi öppna Kissing Time nummer 3. När kommer den? Ja, hur tänker du kring det, Marco? Skulle du vilja närma det här igen? Det skulle vara jätteroligt att göra, men... Nu när du har lite kontakter här och så har du Ace Frehley och hela den biten, kan du inte sy ihop något? Kan ju ta hit han? Nej, just det. Nu håller du dig lugn så att du inte väcker några jävla björnar här nu. Jag vet precis vem du väcker som kommer ringa mig här nu, Hex. Ja! Nej, lugn och fin. Det börjar på J. Ja, det börjar länge om att han är i Skandinavien. Det börjar på J, den där hetsmakande. Men nej, det skulle vara jätteroligt att göra, men det tar ju tid. Ja, det är ju och du måste ha personer som är jätteduktiga och vill göra det. Ja. Nu finns det, men nu har inte de som men en sista fråga här då från mig. Tror ni att Trollhättan kommer att vara nästa plats för ett Kiss-evenemang? Det kan vara det. Nej, för nu är det först den här i Stockholm 6 december. Mm. Vad är det då? Elder. Ja, det är en föreläsning, va? Det är en föreläsning. Ja, men det är lite större convention, du vet, Comic Con. Ja, men det ska vara lite mysko efteråt på ett ställe då, på The Baser strand. Och där ska något band spela äldreskivan. Och jag har redan sagt till Alex, vi satt och åt frukost och så du ska ju försöka omvända mig här då. Det kommer gå bra, säg. Om du är orolig. Jag går dit med öppet sinne, så tar jag det som det är. Ja, Boman. Det borde ju finnas ett intresse i Stockholm att ha det här. Jag tycker. Ja, men så är det alltid. Det är mycket prat och det är ju som
om Trollhättan drar 300 pers ungefär. Men nu Stockholm borde ju dra det dubbla. Ja, men nu kan jag vara kritisk att till Trollhättan kom det folk, men det är massvis med folk jag saknar. Som jag vet är kissar. Vi tog ju jag räknar inte med er. Du pekar finger på oss. Nej, jag pekar. Men det var massvis med folk som inte kom som borde ha kommit. Men tänk också så här nu. Nu har ju ni drivit podden här i x antal år. Det är en drivkraft i det också. Ja, det är det. Det tar fruktansvärt. Jag kommer vara helt slut imorgon. Ja, men samtidigt får du erkänna, Marco, allt jobb du gör är ju roligt. Nästan. Ja, det är roligt. Ja. Annars hade jag inte gjort det. Du är ju en kreativ person. Jag vet ju själv om man bara gör en video. Om man ska sitta och rätta uppsatser i 2 timmar, det är ju det värsta som finns. Ja. Ska jag sitta och trilla på en video kan jag göra 5 timmar. Det spelar ingen roll. Det har jag sett att du tycker om. Du kom direkt med texter på din video. Ja. Så det förstår jag. Men som om man ser de som uppträdde Axel Karlsson förvånansvärt bra. Jag hade inte räknat med den pondus. Jag gick fram, jag sa det till honom efter. Jävla pondus, vilken jävla poser du är också. Ja, han bara garvade. Alltså jag såg ju liksom Gene Simmons Revenge Tour 92. Han var ju fan. Och sen Jimmy och Sofie, det är som det brukar vara. Det är bra. Det är hög nivå. Sen finns det de som inte gillar det, men jag tycker att... Men vänta nu. Varför gillar de inte? De sjunger ju därför att de tycker att de har varit med så mycket. Jaha, det är lite gammalt. Men nej, men det är inte... För samtidigt för mig är det att det är ett komplement till det elektriska som kommer ett akustiskt. Ja. Och de spelar obskyra låtar. Alltså, och så får man en låt tillägnad till sig själv. Då finns det ju så mycket att klaga på. Vad fick du för låt tillägnad? All American Man av Jimmy och Sofie. Och sen fick jag All American Man tillägnat till mig en gång till på den sena konserten. Och då hade jag hybris. Då kan det kommer faktiskt lite förslag vad man skulle kunna göra i... Jenny tycker att ett Let Me Know-event vore kul. Med en inspelning där vi kör en podd live med frågor från publiken och lite annat smått och gott. Ja, där skulle det ju funka jättebra. Där skulle det funka jättebra med en livepodd. Att du har publiken framför dig, du har kontakten, du ser personen. Ja. Man kan ha en sån här dynamisk diskussion så att det blir roligt. Du får respons också på en gång. Marco, det är där vi har de här bokade intervjuerna. Jag ser det här framför mig. Att man helt enkelt får upp dem i ett men det betyder inte tempo. Att Bernt ska gå och springa och tacka ja till någonting utan att fråga någon annan. Men jag tror det hon menade, var det en tjej som hade skrivit det där? Ja, det är Jenny. Ja, det är ju helt otroligt att det finns en tjej som lyssnar på det. Det är ju bara tummen upp på det. Jo, men hon älskar oss. Hon tycker vi är jättebra. Det är ju typ 1 på 100. Så det är därför jag ger en extra tumme upp till dig igen nu. Det är jättekul att du lyssnar på oss. Du är en av få, kan jag säga. Jo, men hon är jättesnäll. Men i alla fall, den här och närma sig de som lyssnar på programmet. Det är ju jättespännande. Tänk dig liksom en sittning där de som är med i podden och så får publiken som har lyssnat och kan oss lite grann få vara med. Alltså, det skulle kunna vara hur häftigt som helst. Jag har en liten inkörning på den här. Jag ska inte ta det nu, jag ska ta det när vi slutar sända. Va? Men jag ska säga jag ska säga här, och det måste jag säga att Henrik hör det här nu. Han som var en av arrangörerna att den lille med glasögon. Den lille med glasögon och har en entusiastisk familj som står och hyllar honom och hans galenskaper och allt det här. Och då är det så roligt att hans band, när det kom, och jag bara läste så nu ska musikerna spela Kiss. Vad blir det utav det? Såg jag. Och jag var jättenegativt inställd. Jag fick en sån jävla kick utav deras konsert för att var det inte han som körde 100,000 years? Ja. Och musikaliskt så var det så jävla tajt. För att vara ett spela cover. Jag skulle bara säga, nästa gång han spelade trumsolot, ta för fan av dig brillorna när du spelar trumsolot. Nej. Ja, men du kan ju inte ha briller och spela trummor i ett hårdrocksband. Ta bort dem. Då ser han ju inte. Då ser han ju inte. Ja, just det. Det var ju det. Ja, just det.
Det finns ett annat förslag. Men det bandet, Ja. det måste jag säga, det var Erik bra. Hellqvist Ja. tycker att vi ska göra en podd på Grönan-scen i maj nästa år när det är 50-årsjubileum på Kiss på Grönan. Ja, fixa det Erik Hellqvist. Då gör vi det. Nu är Erik elak. Hur ska vi ordna det? Är han ironisk? Han vill bara komma in på Grönan och ta bilder. Han är sarkastisk. Han vill bara ta bilder på Grönan där och komma in gratis där. Så det är mina första minnen när jag var på Gene Simmons 2018 och så tänker jag, den där jävla killen känner jag igen. Då hade han ju långt hår. Jäklar vad han for runt och tog bilder redan innan de började på den här soundchecken. Det var första gången jag såg den där killen. Han är, hur många bilder tror du han har på sin hårddisk? 1 million. A million. Men vet Jenny Skill skrev att Adam som kom ut med Starchild-kostymen, det var en... Det var inte Adam, den pojken till pappan. Nej, det var en annan, han som var med i bandet. Det var Anton. Okay. Adam var han som var med i bandet som kom på med Paul Stanley-kostymen sen. Och tog över scenen där. Men jag måste bara fråga, vem var den här killen i Paul Stanley-kostymen? Ja, det var han, Adam. Utan smink och med skägg. Han såg ju så jävligt cool ut. Ja, det var Adam. Var det Adam? Ja, Adam. Han dominerar ju. Alltså, och sen ska vi inte prata om basisten där. Vilket jävla bas. Nej, men alltså han med den där dräkten, han var ju grym. Men basen, det var otroligt. Man hörde basen, du vet, 100 000... Fy fan vad det skakade. Det kändes ända ner i kulorna tyckte jag. Ja, det var härligt. Ja, men då låter det som att ni var väldigt nöjda med det här trollet. Jag var jättenöjd. Bernt, jag var jättenöjd. Jag måste lära mig någonting och det var tidsfascist. Jaha. Det är inte jag. Vadå? Nej, men jag menar så här att, och det har vi redan pratat om under den här sittningen, att för jag har dåligt samvete för att vi inte intervjuade en massa personer som jag kände att det här kunde varit så bra att intervjua de här och som vi hade kunnat ha med i podden. Men det var ju liksom som Mark också har sagt, vi hade så här mycket tid. Vad fan blir det? Sådär. Och på den här tiden så ska vi både hitta folket, vara där de är, ha Mark och mig samtidigt. Och sen få något vettigt ur dem. Och sen så småningom stackars Marcus som får klippa ihop allt samman så får något vettigt ur dem. Så att det som jag kan ta med mig och lära mig, det handlar helt enkelt om att boka intervjuer. Och sen går det rykten om att jag är alldeles för hybrig. Det får jag väl se vad jag kan göra åt. Jag skulle bara säga... Men jag tänkte att ni skulle haft 2 team. Ja, men det var ju det jag hade räknat med att du skulle komma. Då kunde Bernt ha sin hybris och så tar jag dig. Så tar jag dig tvåfrontsattack. Ja, så tar jag dig emellanåt. Ja. Så kunde Bernt stå där med sin hybris och få höra kärlek. Och sen går man, när han har fått färdigt sin kärlek, då tar man tillbaka. Nej, men alltså på riktigt, alltså, om det blir någon fler gång, det är så lättsamt nu för tiden så att 2 team. Ja, jag har ju 2 mickar, så det finns 4 mickar, det finns hur många mickar som helst. Så det är inga problem. Det tror jag på. Så att även om Bernt är oefterhämmerlig så kan man ju komplettera med någon annan. Ja, men han behöver lite konkurrens så att hybrisen åker ner lite. Så att det enda jag har lärt mig att jag ska ha handklovar med mig nästa gång. Hur menar du då? På Bernt? Ja, en på mig och en på Bernt. Då har jag koll på gubben. Nu går vi. Så enkelt är det. Det har jag lärt mig. Då får gubben följa med. Sen vet inte jag att Bernt kanske blir lite tillsut av handklovar och tycker det är spännande. Det vet inte jag. Så att han kanske... Den dörren tänker inte jag öppna. Nej, det är bra. Nu öppnade jag den för att det är roligt att skoja ibland. Men jag skojar med kärlek alltid. Så att ska vi stänga för idag? Ja, nu får vi nog stänga för nu är ni trötta allihopa nu? Nej, inte så värst, men jag tycker vi är färdiga. Ja, jag ska jobba imorgon alltihopa. Ja, men det är bara en liten stund. Jaha. Så att, nej, men vi får ju tacka alla tittare, måste vi göra. Så, tittare. Ja, det tittade jag. Just det. Innan vi skiljs åt, jag måste bara få fråga en sak. Nu frågar jag kanske inte er, för ni vet ju allt det här. Vi har ju 2 fasta poddar per vecka. En som
kommer ut på fredagarna klockan 6 på morgonen. Jaha, ska du göra reklam för Berntjournalen nu? Ja, det är alltid. Ja, det måste vi göra. Det är alltid, Därför vad är det med det, Bernt? Nej, men det är så här. Jan Westerberg säger att nej, ni har ju knappt börjat. Nu ska Dr. Love hålla sig 3-3-3-3 ser jag på tiden här uppe. Det jag ville förklara, det var helt enkelt så här att eftersom... Ursäkta? Ja. Johan dog där, men fortsätter. Ja. Så här är det, att många tror eller vet inte att vi har en podd till som går ut söndag klockan 19.30. Varför vet de inte det? Jag vet inte, är det fel på mig? Nu måste jag bara fråga. När fick du reda på att de inte vet det? Hur vet du att du inte vet det, Bernt? Därför att jag har pratat med dem i Trollhättan, flera stycken. Och liksom berättat att vi faktiskt gör en podd. Nej, du gör en reklam för Berntjournalen där då. Det gör jag. Det var det du gjorde när Låt du skulle han nu jobba. prata till punkt, där får vi höra. Bernt, vad försökte du säga? Så då är det så här att en gång i veckan så tar vi de nördigaste och mest intressanta kissnyheterna. Nähä, säger någon då. Och så sammanställer vi allt sammans. Så att ni ska inte behöva gå och titta runt och leta och ha det. Utan allt finns. Så du vill bli det enda nyhetsankaret som finns? Jag tycker det är ganska bra idé. Alltså. Jag har då lyssnat på alla avsnitt hittills. Jag tycker det är ganska skönt. De är formen när det är kvart, 20 minuter. Jag brukar ha på när jag spelar Men nästa steg är att Bernt ska ju bjuda in till ett eftersnack när han vill ha lite djupare ämnen. Det får inte bli för långt, tänker jag. Då måste vi ha en panel, så extra program när han blir lite eftersnack där. Men då kan det bli att han bjuder in någon gäst också. Kanske inte varje vecka. Nej, inte varje vecka. Nej. Men det handlar helt enkelt om att dels den biten och sen de utav er som faktiskt har nyhetstips, hör av er till oss. Det händer faktiskt att jag hör av er till Bernt, det är det du menar. Jag har några stycken som tipsar om väldigt skumma grejer som faktiskt händer. Och sen, men överhuvudtaget, konceptet tycker jag, men nu är jag ju part i målet eftersom det är min nu när ni ser. Men det är ett jävla slit, men det är värt slitet därför att allt hamnar på samma ställe. Och nu säger Marco det, ja men du skulle bara tuta din egen trumpet. Ja men det är inte det handlar om. Det handlar om att göra någonting för fansen. Någonting för er. Oj. Annars finns det inga mening med det. Snyggt. Snyggt, nu fick du till det där. Ja, det var en bra slutkläm. Det där får du klippa ut och göra en minuts reklam för och lägga ut. Det är jättebra. Nej, men en sak som jag skulle vilja att man närmar sig någonstans, det är ju Marcos inblandning i den officiella Kiss-releasen här med Ace Frehleys bok. Får vara en del, får vara en fluga på väggen där. Ja, men du får väl fråga den andra hälften. Ja, jag har hört mycket därifrån också. Det låter ju jättespännande. Att man på något sätt kunde samla det där till ett avsnitt. Men det kanske är i samband med releasen. Ja, det har jag redan tvingat dem på. Och det var inte poppis hos Ken Sharp, kan jag säga det. Vadå? Han måste tänka på frisyren. Man har bara sätta på en mössa. Jag tänkte precis säga det. Keps eller någonting. Han är fin. Jag måste säga det att när det gäller boken där, så jag får ju feedback utav dem. Ja. Och nu när jag var i Trollhättan och skulle gå och lägga mig där på... Vad fan, visste inte Mattias Fredriksson att du var inblandad i den här boken? Det tycker jag var chockerande. Det var Magnus. Behöver vi... Vad heter han? Magnus? Ja, Magnus. Ja. Jag tror han sa så här, behövs det en till Ace Frehley-bok? Men han fick inte se hur Ace... Du skulle ju visa han. Ja, men jag glömde bort det. Han fick inte se någonting. Ja. Nej, men för vad jag har hört från Julian så är det ju jättemycket nytt stoff. Ja. Dels det här vilka band som han spelar i. Jättemycket coola foton som aldrig någon har sett. Så att det är klart världen behöver en till Ace-bok. Den första jag visade lite till Alex några bilder. Och han gick igång. Alex Bergdahl. Och han gick igång. Då är det ett gott tecken. Det är ett gott tecken. Det är ett gott tecken. När han går igång, då är det ett gott tecken. Det tror jag tror det är kanon. Ska vi tacka här nu och allihopa? Ja. Det är one more thing. Ja, men vänta, det här är det längsta program vi har gjort. Nu kommer Billy Box här och säger, nu vet inte om vi ska porta honom här. Han säger, enda snygga frisyren har väl Daniel. Det var det jävligaste. Här har vi friserat oss. Ja, jag ska gå och klippa mig för fan. Kolla vet du.
något år till, sen måste jag nog raka mig. Sen, om 2 år är jag som Roger. Alltså är det så illa? Ja, men det går ju fort ut för alltså, jag var varit tjockare så här, men jag är ändå rätt. Det är jätteskönt av oss här. Det är bara när man tvättar hår, det är bara att stoppa ut huvudet genom fönstret så torkar det direkt. Jag har snackat med sådär någon gång. Det är skönt, men det var ju ska vi säga så här nu? Vi hade några författare kvar faktiskt. Vem då? Som är framåt i tiden. Det finns en farbror som heter Portnoy. Han har en ny Kissbok som kommer till jul. Där vi blivit lovade en intervju med honom. När boken kommer ut. Vi har Andrew Schimbatti. Filmregissören. Han snubblade över våran podd. Marco, ta åt dig för fan. Snubblade över vår podd. Ja, och ungefär samtidigt så hade jag kontaktat honom i ett helt annat ärende. Och skriver han, självklart är jag med. Ja, det är bra att man gör snygga grejer för då men du måste styra upp det, för jag har också styrt upp dejten med Andrew Schimbatti. Man måste vara ganska tydlig, han kan glömma bort. Var noggrann där. Ja, men det är ju som Dregen. Dregen väntar vi fortfarande på. Han har lovat för 2 år sedan. Ja, men jag tror att de vill, men alltså ibland man måste han är lite så. Men Schimbatti, han har gjort mycket bra grejer och han är ju som lättsam att prata med. Men ska vi avsluta nu? Nu är det nu är det 150 gånger jag försöker här. Ska vi inte ta 5 sekunder till av 3:40? Nej, nu säger nu har vi 3:40. Nu säger vi tack alla som orkade följa med. Och vi får inte bli så här knäppa nästa gång. Vi måste vi måste tänka ut något bättre system. Men det var trevligt. Jag tycker det var kul att prata med alla. Man känner sig ju lite som att man hade velat träffa alla i Trollhättan. Så att därför tror jag det tog lite extra lång tid idag för att man hade ett behov av att prata. Eftersom vi inte fick prata i Trollhättan på det sätt som man tänkt. Så vi tackar alla och ha en trevlig helg nu, och så kommer det nya poddar. Nästa vecka, då kommer det religion. Då kommer det en religion och högtidsstund för alla. Och imorgon kan alla gå och se på Kiss FAQ klockan 6. En livepodd om ni vill vara med på den. Och var gärna med och chatta, för både Daniel och Julian och allihopa tycker om att engagera sig. Ni brukar svara på frågorna och sånt. Det är en del av sändningen. Ja, för det tycker jag är roligt. Ni kommenterar och skrattar. Och du brukar vara ganska duktig på att kommentera, och Bernt också. Ja, jag brukar vara bitska kommentarer ibland. Men det gillas. Det är bra. Vi får se om jag hinner titta, men jag tror jag hinner titta. Men jag tror det i alla fall. Häng på. Ja. Hej då allihopa nu. Ja. Tack. Hej då. Hej. Avslutades den nu. Nu ska vi bara se. Nej, vi är Troligen live. Inte. Vi är live. Ska vi se. Jag har tryckt på knappen. Vi är fortfarande live. Ja, vi är live på Riverside, men vi ska inte vara live på... Vi ska se. I'm still alive. Inte det Pearl Jam. Bra låt. Jo, det är fortfarande uppe på nätet. Ja, kumbaya, my lord, kumbaya. Nu ska det vara slut. Det har jag missade grejen där. Nej, det fortsätter. Nej, det är slut nu.